Hej och välkommen den här fredagskvällen till studion i Television i Göteborg. Jag heter Eva Vindahl och jag har förmånen att vara programledare för den här kvällen. Och det här ska bli en sån fantastisk kväll. Och varför? Jo, det är för att med mig i studion så har jag härliga gäster som jag har bjudit in. Och jag tror att Herren har något alldeles speciellt för dig ikväll. Jo, du hörde rätt redan från början. Jag tror att Herren vill säga något speciellt dig. Det är din situation och vill beröra dig med ett ord eller någonting som kommer att förvandla ditt liv. Det är en förmån att få vara här ikväll. Det ska hända väldigt, väldigt mycket. Så följ med oss, häng med oss och Gud välsigne dig och välkommen in i studion. Välkommen till TV Vision en sån här underbar fredagkväll. Här i Göteborg är det fantastiskt väder. Det känns lite som sen sommar. Och nu så har jag förmånen att ha med mig i studion. Hälsa välkommen Anneli Antila. Välkommen! Och hon är gäst nummer ett här i studion ikväll. Och det är så roligt att du ville komma hit och tog dig tid också. Du har rest en bit. Kan inte du berätta lite grann vem du är och var du bor någonstans? Berätta lite om dig själv, Anneli, så att vi får lära känna dig här ikväll. Ja, Anneli Antila heter jag och det är ju då ett finskt namn. Mina föräldrar växte upp i Finland. Men flyttade hit då. Pappa som barn kom han till Sverige som krigsbarn. Och mamma flyttade dit när hon var ung. Och jag bor i Sävsjö. Och är lärare där. Jobbar på Sävsjö kristna skola. Och är med i församlingen Guds kraft. Jag är gymnasielärare. Är utbildad i svenska och engelska. Men jobbar på en grundskola. De är väldigt härliga och underbara. Så om man ska vara med i en församling. Ja. Då ska man vara med i en församling som heter Guds kraft. Eller hur? Ja. Alltså, man vill inte vara med i en församling som heter någonting annat. Nej. Det är ju så. Ja. Vad härligt. Ja. Okej. Okay. Så hur länge har du varit lärare i engelska och svenska? Det är ju jättestora ämnen. Ja, det har jag väl varit i kanske 12 år. Mm-hmm. Bara höll jag på att säga. Men jag utbildade mig sent när jag var 37 år då. Mm. Okay. Så 12 år har jag varit lärare. Så vad gjorde du innan då? Ja, innan så var jag och min man. Jag är ju änka då. Jag blev änka när jag var 30 år. Då var min dotter 1 år och min son var 3 år och då hade vi varit företagare under en kort tid och haft en livsmedelsbutik. Mm. Vilka tvära kast, vi ska prata mer om det lite senare ikväll. Mm. Men låt oss få lära känna dig lite mer. Uppvuxen i samma Sävsjö, är inte det liksom Nej. I Småland? Eller nu säger jag kanske fel. Jo. Då får man sån här tittare, så här, kära tittare, hör nu inte av er till Eva därför att jag är så dålig på det här med Sverige. Jag är från Kanada egentligen, bara för att påminna er som inte känner mig så här jätteväl, så är jag ju inte så jättebra på geografi. Men Sävsjö i... Ja, det ligger alltså i Jönköpings län. Oj. Ja, det var inte Småland. Så det ligger, jo, men det är Småland. Det är okay. Verkligen det är som Smålands hjärta kan jag tycka på något sätt ändå. Men det kanske det inte är, men för mig är det. Det är väldigt småländskt på allt sätt och vis. Så det ligger kanske, 8 mil eller någonting sånt. Rätt ner söderut ifrån Jönköping då. Men jag är uppvuxen på ostkusten i Västerviks kommun. Åh! Oh. Ja, så flyttade jag. Ja. Okej, okay. Och varför hamnade ni i Sävsjö? Utav alla ställen? Jo, alltså det var ju då, och det ska vi prata mer om sen, men det var ju en process i mitt liv där under tiden som min bok då kom till också, då min son skulle börja på universitet, min dotter skulle börja också plugga på högskola och hon hade slutat gymnasiet fast hon ville jobba lite först. Och då så skulle vi egentligen gå skilda vägar och då så var det bara så här att vi bad tillsammans för vart vi skulle flytta. Jag kände att det var tid för mig att flytta från Gamleby då, som jag bodde. Och då bara ledde Gud mig genom både arbete och bostad och allt möjligt till att det blev Sävsjö. Och idag kan jag tänka mig en Sävsjö, för jag visste inte att det fanns en plats som hette Sävsjö innan. Alltså, men det var helt självklart just då att flytta till Sävsjö och det har varit oerhört välsignat. Det har det varit. Ja. Det ser man på dig också, att det är oerhört välsignat. Men vad, kan du berätta, vad är det som är så spännande med Sävsjö? Jag har hört detta innan lite. Det är väldigt hög, vad ska man säga, det är väldigt många kristna, väldigt många troende frikyrkobesökare och församlingarna där är
tycker jag, om jag ska jämföra liksom överlag i Sverige, starka, brinnande människor som vill väldigt mycket. Så att när jag då, det första var att jag fick jobb där, och sen så satt jag och Alexander och Beatrice och bad. Alexander kom in på, min son heter Alexander då, han kom in på statsvetarprogrammet på Linnéuniversitetet då i Växjö, och då kom vi fram till att vi kunde bo ihop ett litet tag till om vi skulle flytta. Vad kul! Ja, precis, ja. För vi trivs ihop så. Mm. Det blir ju så, om man är änka då så blir man ganska tajt med sina barn. Ja. Och Beatrice ville närmare Jönköping, så att vi blev och fick ett tag på en jättefin bostad då, så att vi satt och bad där tillsammans, och så bara fick jag upp det här ordet att, och han ledde dem på den rätta vägen så att de kom till en plats där, så att de kom till den stad där de skulle bo, står det någonstans. Och då var det Sävsjö då, ska vi eller ska vi inte liksom. För det passade oss alla tre. Och ett fantastiskt boende och allting då, som bara öppnade sig. Mm. Och det här jobbet som jag fick då på den här skolan, kände jag att på den skolan vill jag jobba. Yeah. Mm. Och sen fick jag vi var ju där då, åkte dit och hälsade på då, och fick en fantastisk kontakt med människor bara så här. Mm. Och det var ju 3 år sedan nu då. 3 år sedan? Ja, och sen så fick jag ifrån Herren då liksom ett tilltal om Sävsjö, vad Gud ville göra i den staden. Och när jag kommer dit så visade det sig att då bara ett halvår senare så är det då planerat att Sebastian Staxet ska ha sin första kampanj där. Och han kommer med exakt samma profetiska budskap och samma vision och bild som jag liksom fick hemma i Gamleby om Sävsjö. Och sen är det ju så att det har ju den här profetiska tilltalet har många människor fått sedan flera år tillbaka om just Sävsjö. Så det är väldigt spännande. Nu tror jag faktiskt att ni där hemma och jag här i studion, vi vill jättegärna veta, vad är det för profetiskt tillfall de har fått i Sävsjö? Jag är jättenyfiken. Ja, det är alltså att Gud kommer att tända en väckelseeld, en väldigt stark väckelseeld i Sävsjö. Som kommer att bli till välsignelse för hela landet. Vad betyder det här med att tända väckelseeld? Vad är det han ska göra då? Det betyder att Guds, som jag då ser det, att Guds närvaro blir påtaglig. Att människor verkligen söker sig till Gud. Att människor, den andliga längtan som människor har, vänder sig åt rätt håll. Mm. Att människor tar emot sanningen. Liksom att människor känner att det liv de lever, det ger dem inte det som de egentligen vill ha. Mm. De vill ha någonting annat. Mm. Och att när de då känner Guds ande liksom över en stad. Mm. Det är väldigt mycket bön i Sävsjö. Det är bön alltid i kyrkorna. Alltså, det är liksom så. Mm. Den pulsen upplever jag att det är i alla fall. Så det är så som jag har fått till mig då. Och det får jag bara berätta en liten grej då. Du får berätta 2 små grejer. Kör på. Jo, för att det är lite häftigt på något sätt då, för att då efter att jag skrev min första bok så började jag på en ny bok som var en dröm och en idé som jag haft i ett år, och det var att skriva en kristen roman, historisk autentisk roman om väckelsen på Azusa Street. Med autentisk plats, autentiska personer en del, och sen så är huvudkaraktären är fiktiv då liksom, men en stark story där man befinner sig där. Så jag har läst då, jag har pluggat pentekostalism på högskolenivå så här, och verkligen studerar det här då när jag skriver. Ska vi bara pausa lite där? Alltså Azusa Street för de som inte riktigt hänger med på det. Vad var det som hände där? För det hände någonting alldeles speciellt. Bara lite grann, så att annars så tappar vi sammanhanget. Ja, precis. För mig, jag är så inne i det, och ofta möter jag kristna som inte vet vad Azusa Street är. Och då blir jag så här. För att, då får du förklara det. Ja, då får jag förklara det. Och det är ju så här då att pingströrelsen, sådan den har utbrett sig idag, härstammar inte bara från Azusa Street, det ska jag inte säga, men det var liksom den officiella, offentliga händelsen där det utbröt en oerhört stark väckelse i Los Angeles 1906 då. En man som hette William Seymour som var som en katalysator. Mm. Sen var det många andra människor då som var inblandade i detta. Men där Guds ande blev så starkt utgjuten så att de kunde inte, de var inför Guds ande dag ut och natt, in och dag. Alltså, jag tror det pågick
man kan säga så här, om man ska sätta en tid under 3 års tid. Mm. Och där människor kom och blev det var andedopet då som verkligen, man kan säga att det var pingstdagen då för 2000 år sedan som hände igen, fast då 1906. Sen har ju människor, det har ju funnits människor som har talat i tungor och var liksom tidigare innan 1906. Men inte på det här, det som hände nu var att det blev ett sånt starkt andligt genombrott för just tungotalet då, som spreds över hela världen och missionärer blev utsända. Ja, det finns hur mycket som helst. Någonting helt fantastiskt. Och där känner jag att samma andeutgjutelse liksom kommer att komma igen, men på flera ställen. Den här veckan började ju Wales, där Azusa Street egentligen. Mm. Och sen så spred den sig då till Los Angeles. Mycket, mycket, mycket speciellt. Uh-huh. Det är väldigt många som idag åker tillbaka dit, bara på grund av att man liksom vill på något vis få uppleva det. Och jag tror att det är väldigt många som längtar efter en djupare andlig, vad ska vi säga, eld och gemenskap tillsammans med andra. Speciellt nu när vi har varit så isolerade under 1,5, snart 2 år med corona hit och dit. Men halleluja vill jag bara säga till er som tittar på oss här nu. Att den 29 september, då är det ju nästan att vi släpps ut. Ungefär som kossorna på bete. Alltså man får faktiskt göra vad man vill. Ja. Det känns jättekonstigt. Ja. Känner du igen det? Jo, det gör det. Det känns märkligt lite granna faktiskt. Vad ska du göra det första? Ja, precis. Ja. Nej, jag vet inte det. Ja. Jag har ju jobbat i skolans värld, så för mig har inte så jättemycket förändrats så, va? Men ska du hälsa på släktingar? Ska du göra någonting speciellt? Eller känner du att det... Nej, jag har inte. Alltså, jag hörde det här för inte så många dagar sedan. Så att jag har inte tänkt så långt faktiskt vad jag ska göra. Välkommen! Liksom, jag heller får fundera lite. Ja, ja. Men du kände i alla fall att du skulle skriva en roman som med Azusa Street som utgångspunkt. Fiktiv person. Blev det av? Har du skrivit boken? Ja, och jag håller ju på. Så att jag har hela... på ett sätt hela skelettet klart då, om man säger, och har kontakt med ett bokförlag och har skrivit helt klart kanske 4 kapitel i början, och sedan så har jag några kapitel, för att jag har liksom gjort så här att jag har tagit väldigt starka händelser eller saker som händer då och skriver upp så här på en mindmap, och sen så väver jag romanen kring det, så att då har jag vissa scener eller avsnitt eller kapitel då klara, och sen så väver jag ihop det liksom så. Är det så man skriver en bok? Jag vet inte. Det, och sen så lägger man på en axel där, ett ben där, ja, magen kommer så in i mitten. Är det så man gör? Så. Alltså jag vet, det är nog olika, men det är ju en struktur som funkar för mig. Jag kan inte bara sätta mig och skriva, utan jag måste ju ha idén klar liksom. Självaste hur ska huset se ut så? Och sen fyller jag huset med liv. Mm. Ja, häftigt. Ja. Det ska vara lite liv i luckan, eller hur? Ja. För annars så är det lite tråkigt. Är det spännande att skriva bok? Är det där du känner att du har en gåva att skriva? Ja, delvis kanske. Ja, ja. En fantastisk gåva. Ja. Jag tänker att det är otroligt mycket arbete bakom att faktiskt få ihop en bok. Och vi ska prata om en bok som du faktiskt är med dig ikväll. Därför vi har lite tema när det gäller dig, Annelie, och det är ju upprättelse. Mm. Vi ska prata lite mer om det lite senare, men just nu så är vi inne på vem är Annelie, och du har pratat lite om din familj. Vad härligt, för jag tror att det är väldigt många mammor som känner, du vet, när tonåringar de blir lite äldre så vill man gärna ha dem hemma lite till. Ja. Vet inte om du känner igen dig i det, men jag har en son som är 19, han har fått flickvän, han har fått flyttat hem, det är så tomt. När de inte är där. Ja. Det känns jättekonstigt. Ja. Så nu har jag nästan bett till Gud att han kan bromsa det här med åldern lite. Så att få far kvar en liten stund till. Ja. Vad gör sonen idag? Han tar en master i statsvetenskap just nu. Då. Ja. Vad gör han med en sån sak då? Han vill ju satsa på politiken och är politiskt engagerad. Ja. Det behövs bra politiker. Ja. Ja, det behövs det. Gud välsigne honom. Ja. Och din dotter, är hon klar med sina studier? Eller? Nej, hon ändrade lite riktning. Så att hon, just nu då så läser hon finska. För att finska? Kära någon. Ja. Ja, det är en av de svåraste språken som finns, är det så? Ja. Jag kan ju tyvärr inte finska, fast att jag är väldigt finsk i min person och min karaktär, alltså hela min personlighet. Ja. Så, men
hon har en längtan till Finland lite grann, alltså, fast vi har ju varit där bara några gånger. Så att hon skulle gärna kanske eventuellt vilja studera där framöver. Oh. Så hon läser finska och sen så ska hon gå en kort bibelskola ett år och sen får hon väl se sen hur det blir sen. Då. Men hon är inte riktigt så där. Jag tycker att finska är ett språk med väldigt många vokaler. Så ja. Mycket eftersom ja. Jag är språklärare själv. Det är liksom u-u-u-a-a-a hela tiden. Mm. Ja, det var en härlig broder från Finland en gång i vår församling. Alltså, han var evangelist. Mm. Och så hade han en tolk med sig. Och det enda man hörde på finska var rauha, rauha. Det betyder frid, eller hur? Ja. Om du inte ja. Vet så vill jag tala om det för det. Dig. Ja, nu vet jag det. Ja. Det betyder frid. Mm. Mm. Så han var så eldig. Den har jag aldrig glömt. Men det är väldigt, väldigt svårt att lära sig finska. Ja, det är svårt. Det kan jag tänka mig. Så, men det händer lite saker i Finland. Jag har hört att det är lite Gud är på gång i Finland. Ja. Så våran bön här ikväll, det är ju att Gud ska vara på gång här i Sverige också. Mm. Vi behöver mer av Jesus. Mm. Innan vi tar en kort paus, kan du berätta lite grann, vad gör man när Gud talar? Du säger, ja, men jag fick ett tilltal och sen gav han mig, hur gör man det? För den som kanske tittar just nu och vill veta, hur kan jag få ett tilltal av Herren? Hur går det till? Har du någon liten tips och idé där? Ja, det har jag. Precis som det mellan dig och mig, man utvecklar en relation med den som man vill kommunicera med, helt enkelt. Och där är det i våran kultur där vi liksom ska ha McDonald's-mentaliteten. Det är inte så med Herren, jag har ju skrivit om det här i min bok då, att vi tar oss tid och söker Gud och visar honom att vi vill verkligen, jag vill verkligen att du ska tala in i mitt liv. Mm. Jag vill gå med dig. Mm. Jag förstår att du har för mig, det är bättre än mina egna idéer. Mm. Jag vill ha din frid, jag vill ha din kärlek, jag vill ha din glädje i mitt liv. Mm. Jag ber att du ska tala till mig. Och det är många som, eftersom jag har, pratat mycket med människor så här då, att många kan känna frustration i det här, att jag vet inte vad Gud vill och jag vet inte vad Gud vill. Men börja bara att umgås med Gud. Sätt av tid i bön, i liksom bibelläsning, tillbedjan, prata med Gud som en nära vän. Det kommer, det är så. Man utvecklar en relation där man har respekt för den som man utvecklar relationen med. Liksom. Jag tror att det är väldigt många som känner sig osäkra på det. Först och är det verkligen Gud som säger någonting, och för det andra, hur ska jag kunna höra eller uppfatta Guds röst egentligen? Har du någon erfarenhet kring det innan vi tar en kort paus? Ja, det har jag. Jag på något sätt, och det är så svårt att förklara eller sätta tummen på som det ofta är med andliga ting, men liksom när jag känner igen när Gud talar i mitt inre, och hur det går till det kan jag inte förklara, men jag tror att du har samma erfarenhet, att man vet liksom. Sen finns det vissa gånger då man kan vara lite osäker, men ibland vet man. Och man ser också med sin erfarenhet att ja, men det var ju Herren som talade liksom, och man lär sig känna igen den helige andes röst. När Gud då kom in i mitt liv väldigt starkt i början när jag började skriva den här boken, så talar Herren till mig att du ska ta med dina barn i den här processen. Okay. Och Gud började tala till mig, och jag fick då tala profetiskt till mina barn. Mm. Och det hände inte bara en gång, utan det hände under 5 års tid. Upprepade gånger, så att mina barn verkligen fick se att ja, Gud har sagt, och så blir det så. Mm. Och jag vet att en gång sa min dotter till mig att mamma, det är som ett pussel. Ja. Att när Gud har talat liksom att det här ska bli, eller och så blir det så liksom. Och så, så kom de liksom med i den här. Eller, att man, absolut, ibland så tror man ju nästan att Gud är döv. Alltså att han hör inte när man ber. Men jag har Anneli Antila med mig här i studion ikväll för att tala om för dig som har den här längtan efter att få höra Gud mitt i vardagen, faktiskt på ett konkret sätt. Jag tror att du har, kan inte du bara be en bön för de som har den här längtan just nu? Mm. Rakt av, när vi tar en paus. Ja, älskade Fader. Du är allas våran fader. Jag ber för dem som lyssnar, Fader. Jag ber Jesus, jag ber helige Ande, att de bara ska känna en sån stark längtan efter dig och dras in i din närvaro, Herre. Jag ber att de ska komma in i din
i din närvaro, Fader, i din frid, där de tydligt kan känna och tydligt kan höra din röst, och att vi ska förstå att det är liksom inget snabbköpsbusiness med dig, Herre, utan att vi sätter oss ner och vi läser våran Bibel. Vi prioriterar tid i bön, i att prisa dig, Gud, att tillbe dig, att bara prata med dig som våran allra innerligaste bästa vän, Herre. Jag bara ber att du ska uppenbara för dem som lyssnar vem du är, Jesus, hur oerhört god du är. Jag bara ber om det, att din uppenbarelse och ditt liv ska flöda in i dem som lyssnar just nu, Herre. För du säger att jag har kommit för att ge liv och liv över nog. Och det är verkligen så sant. Och det är min erfarenhet, Herre. Så jag ber att den erfarenheten ska få bli allas erfarenhet som lyssnar, Herre. Att du har bara liv att ge. Du är så god, Gud. Och du är inte ett mysterium, Herre. Utan du är våran pappa. Och även om vi inte förstår allt, så är du fortfarande våran pappa. Och du vill att vi bara ska känna att vi hör din röst. Att vi vet vad du vill, att vi vet att vi är det du vill att vi ska vara och gör det du vill att vi ska göra, Herre. Jag tackar dig för att du bara leder var och en av oss ännu starkare in i det livet, Herre. Amen. Amen, säger vi här. Och nu tar vi en paus, vi tar en liten sång, vi tar en låt däremellan och sen kommer du tillbaka alldeles strax. Välkommen tillbaka, och precis som ni såg här i en liten introvideo, så är det en mur som vi försöker bygga här i TV-vision Sverige, och du får jättegärna vara med och hjälpa oss med det. Som du hörde så är TV-vision just nu inne i en kampanj för Albanien, och där har vi tegelstenar i den här muren som vi behöver så att säga få upp. Vi har ett behov just nu här ikväll på ungefär cirka 15 000, 20 000, 30 000 kronor. Och det är stenar för 500 kronor styck. Så hjälp oss att bygga. Hjälp oss att bygga ut. Hjälp oss att vara med och välsigna de som behöver i Albanien. Det är en väldigt, väldigt viktig insamling. En viktig kampanj som TV-vision har just nu. Och jag kommer att påminna under kvällens gång några gånger om just den. Känn efter ditt hjärta. Där i TV-huten så finns det ett swish. Det finns ett VIPS-nummer, det finns andra nummer där du kan i princip ringa in din gåva. Glöm inte att TV-vision Sverige har ett callcenter, det vill säga du kan ringa in din gåva. Du pratar med någon utav de som är med ikväll, och där kan du antingen tala om hur mycket du vill ge, men du kan också lämna in ditt böneämne, så du behöver inte vänta ända till klockan 9:30 tills vi ber för speciella böneämnen ikväll. Nej. Utan du kan ringa in just nu och låt någon be tillsammans med dig, och tala gärna om hur mycket du vill ge, hur många tegelstenar eller murstenar du vill ge för att vara med och bygga upp det här arbetet som TV-vision står i. Allt kostar pengar, och pengar är bra, bara de används på rätt sätt. Och det finns så många människor som just behöver din gåva. Så Gud välsigne dig i ditt givande. Och välkommen nu att fortsätta kvällen här tillsammans med mig. I studion har jag en härlig gäst, och hon heter Anneli Anttila. Välkommen efter den här korta pausen. Och sen vid min sida så har jag dessutom en mycket speciell tjej. Hon heter Alma Hagby. Hon heter Alma Hagby. Och vet ni, det här är premiärkvällen. Därför att nu har vi faktiskt två programledare, eller hur, Alma? Absolut. Jajamensan. Alma och jag, vi kommer att dela lite då och då under kvällen på programledarskapet. Och det är på grund av att Alma själv ska bli programledare här för TV-vision så småningom. Så ni kommer att få träffa henne lite då och då. Jättekul. En härlig tjej. En fantastisk gudskvinna, om jag får tillägga det. Och nu ska Alma och jag, vi ska fortsätta den här kvällen tillsammans med Anneli. Och Anneli, du är också en härlig gudskvinna. Vi hade precis innan pausen en mycket stark bön. Därför att det är så viktigt att få ha den här relationen med Jesus och med Herren. Mm. Och att man tränar sig i att höra Gud. Eller ja. Jag tänkte på den här lilla berättelsen i Bibeln, du vet, med Samuel. Han var ju inte så gammal. Nej. Och sen Gud kallade på honom. Och hans namn betyder också på hebreiska att Gud hör. Jag tror att väldigt många
ikväll är kallade. Ni som tittar på det här programmet just nu, jag tror att Gud har en speciell kallelse för ditt liv och du behöver höra Guds röst. Jag upplever att här ikväll så ska du få höra Gud tala in i ditt liv genom olika gäster, genom olika ord som också pastor Ivar Ivarsson lite senare i programmet kommer att få dela. Och berätta lite mer om det här med Guds tilltal. Berätta lite mer om hur du hamnade i Sävsjö av alla ställen. Som jag sa då, jag kan ju backa bandet lite granna, för jag har ju inte berättat riktigt om min frälsning. Jag växte upp i ett fosterhem i Västerviks kommun. Och där var jag från det att jag var 2 år tills att jag var i tonåren, där över tonåren kanske. Och när jag var 7 år gammal så kom Guds närvaro in i mitt rum där jag satt och lekte i mitt fosterhem rätt upp och ner på ett oerhört starkt sätt. Och någon gång har jag fått frågan, hur kan du veta att det var Gud liksom, som, för att jag såg ingenting med mina fysiska ögon, hörde ingenting. Och då är det så här att Guds närvaro, när den verkligen kommer, den presenterar sig själv. Så att man, Guds kärlek är så, det finns ingenting annat som är som Guds kärlek. Jag var en liten trasig tjej full av frågetecken. Och alla frågetecken blev till utropstecken. Där Guds, jag upplevde bara en oerhört stark, gränslös kärlek. Total trygghet och total frid. Där jag satt på golvet. Och sen efter den upplevelsen så gick jag fram och tillbaka i rummet. Jag var ungefär 7 år gammal, någonting sånt, mellan 6 och 8 år. Och sa bara att Jesus är vägen, sanningen och livet. Jag får aldrig glömma att Jesus är vägen, sanningen och livet. Jag visste att det var Jesus som jag hade mött. Och på den vägen så var det då. Och mina fosterföräldrar var inte troende. Utan jag bad till Gud och fick bönesvar ibland. Så där, då jag var mobbad i skolan. Det är ju så, om man har förkastelse så blir det lätt att det fortsätter i livet och man fortsätter att bli förkastad. Men hur kommer det sig, Anneli, att du hade en kristen tro? Alltså, de här fosterföräldrarna hade ingen kristen tro. Men hur, nej. Var fick du den ifrån? Ja, jag vet inte. Därför att, därför att jag har så länge, alltså jag har så länge jag kan minnas haft, så länge jag haft medvetna tankar i hela mitt liv då, haft en uppenbarelse om att Gud är min pappa, han bor i himlen och han är den jag kan lita på. Och så var det bara. Och sedan då efter den här upplevelsen så bad jag, jag vet att jag bad att Gud gör så att de slutar mobba mig i skolan, för det var jättetufft. Och då så bara kände jag att Gud sa till mig då när jag var liten att du blir inte arg på dem, utan försök att förlåta dem och tycka om dem i alla fall. Och jag gjorde så. Jag försökte verkligen med det. Och då vände det. Så då var jag populär och var skolans Lucia liksom, och fick sån här fråga chans på lappar och massor bäst i klassen och liksom så här. Ja, nej, men det var faktiskt så att det bara tvärvände alltihopa. Ja, i alla fall, och så gick ju åren då, och när jag var 18 år gammal så kände jag att jag måste ha tag på den här guden igen. Jag visste ingenting om frikyrkosverige, utan jag hade föreställningen att om jag vill ha tag på Jesus igen, eller den här guden ska jag inte säga, för jag visste ju att Gud, vem Gud, liksom, ja, jag bad ju till Gud så. Jag till och med bad till Gud när jag skulle ut på krogen då, när jag var liksom 15 kan man år. Göra att, så? Nej, det kan man inte, men jag ju att jag skulle träffa en snygg kille. Men det, förstår ni? Alltså, så det var den uppenbarelse jag hade liksom, därför att jag visste ingenting om att det fanns andra kristna ungdomar, för de visade sig inte på gymnasiet då på den tiden. Jag är ju 51 år idag då, så att det var så då. Men jag bara kände att jag måste liksom gå vidare. Jag kan inte. Jag måste ha mer av Gud. För vad jag än kan skaffa mig själv i den här världen, så kan inte det mätta den längtan jag har på insidan. Jag måste liksom få möta Jesus igen, som jag gjorde när jag var 7 år gammal. Så att då tänkte jag att jag får väl sätta mig bredvid liksom gubbarna och tanterna där i Svenska kyrkan. Och sen säga hej då till mina kompisar. För vi var ganska tufft tjejgäng som var ute så här och festade och sådär. Men hur den var så ringde jag upp en vän till mig då, mina halvsyskons pappa, inte min pappa, mina halvsyskons pappa som var troende. Och där så började då min resa som 18 år gammal.
Ja, och så ni hade ett samtal kring det här med Jesus. Så du fick liksom på något vis tron tillbaka, eller du den förstärkte sig, tänker jag. Nej, jag var troende hela tiden. Jag hade bara ingen, alltså jag levde ju inte ett helgat liv. Nej. Men jag har alltid trott på Gud så länge jag har existerat. Men Gud, liksom Gud visste ju, det fanns ju ingen. Jag visste inte ens om att det fanns någonting som hette Pingstkyrkan, förstår ni? Alltså det var inte, jag levde inte i de kretsarna, om jag säger som så. Och du fick inte det hemifrån heller. Nej, jo, jag nej. Tycker det här är så intressant, därför att det verkar som att Gud, han kan, eller hur? Han kan gå genom vilka väggar och i vilka rum som helst. Gud kan göra och man behöver inte vara troende eller bo hemma hos någon troende familj eller fosterfamilj för att möta Gud. Alltså, jag kan ju säga så här, jag tror att jag var frälst därför att efter att jag då hade mött Jesus när jag var 7 år gammal, så visste jag att granntanten hade böcker om Gud inne hos sig. Så när hon var på semester då på Öland så smög jag in för att jag skulle vattna hennes blommor och tog dessa böcker. Och det var Oswald G. Smith gamla väckelseböcker, Vägen till frälsning. Och där bad jag och läste och bad frälsningsbönen 100 gånger. Wow. Liksom, och så. Och vattnade blommorna samtidigt. Ja. Halleluja. Det måste ha gått väldigt bra med blommorna. Så jag tror nog att jag var frälst, men jag levde ju inte ett helgat liv. Alltså, utan det var ju sen då när jag fick kontakt med då mina halvsyskons föräldrar som jag blev andedöpt, och då blev det andra bullar. Då blev det annorlunda. Men jag måste bara backa lite grann om det här med inte ett helgat liv. Tror inte du, Anneli och Alma, tror inte ni att det är väldigt, väldigt många kristna som känner den här bördan hela tiden att vara så perfekt? Om jag bara kunde liksom sluta med det, jag måste vara syndfri, för annars så kan inte jag höra Gud och jag kan inte det. Har ni någonting att säga om det? Vad tror ni? Jag tror att det är väldigt många som tittar på oss just nu som känner att jag förtjänar inte, jag kan inte höra Gud själv, därför att jag, alltså, hur ska man göra? Ja, jag har en hel bok att säga om det. Vill du prata om boken nu? Där kan vi vänta lite. Vi kan vänta. Alltså, det är ju det här att Vi tror ju oftast att vi ska göra saker och ting själva, men mitt hjärtebudskap är detta, att det handlar inte om att ens omständigheter egentligen ska bli perfekta, och det handlar inte om att vi ska vara perfekta, utan i Guds närvaro, när vi söker Gud, prioriterar Guds närvaro, det är där det händer, det är Gud som gör det liksom. I Guds närvaro, när vi kontinuerligt bara visar Gud att vi vill bara vara med dig, Herre, där på något sätt så förvandlas vi. Till slut så avskyr man synden. Därför att, man blir så pass mycket starkare i sin invärtes människa när man umgås med Gud. Så att man vill inte ha med synd att göra, även om man kanske ville det innan och hade liksom svårt och kanske brottades. Det kan vara så här att någon som sitter här och lyssnar känner så här att man brottas med det här att... Men är det här egentligen synd? För jag tycker inte att det borde vara synd, men samtidigt så vet jag att det är fel och det skiljer, hur ska jag göra? Man sitter fast i olika grejer, va? Men sök bara Gud, liksom börja prioritera Gud. Fortsätt inte att kämpa i din egen kraft, i din egen förmåga. För att du faller bara, liksom, det blir bara lagiskhet. Det blir bara död religion utav det. Liksom. Och Jesus är allt annat än död religion. Amen. Utan vet i djupet av ditt hjärta, vet i djupet av ditt hjärta att han älskar dig. Han älskar dig precis som du är. Det är så det är, va? Gud är så god. Han älskar inte synden, han älskar inte det som han bar på korset, men han älskar dig som person. Den kärleken är allt vi behöver, liksom. Guds frid, Guds närvaro, Guds glädje, det är det vi behöver. Och det är inte så att så att när vi bara tar emot det, ja, men Gud älskar mig, jag behöver inte liksom vara rädd för Gud, jag behöver inte vara rädd för pappa. Tänk på den förlorade sonen, liksom, bara, vad han hade gjort. Men så fort han bara, nej, jag vill vara med dig, far, men jag har ju gjort det här och det här, jag är inte ens värd att få äta hos grisarna, liksom, men har du någonting, för jag är så hungrig. Och pappan bara slaktar den gödda kalven, liksom, sätt på honom den finaste manteln. Och så är Gud, det är Jesus som säger, sån är våran pappa. Om nu du har 99, liksom 100 får och 99 finns kvar, men ett får går vilse. Halleluja. Går du inte då och plockar upp det fåret? Och jag känner att det finns människor som lyssnar idag som är som det här förlorade fåret. Va? Ja. Att man liksom tror att nej, men Gud kanske inte vill ha med mig att göra. Och man drar sig undan och man kan nästan bli lite arg på Gud på insidan för att man... Ja, det blir en lögn. Det är för att sanningen är den att Jesus älskar dig och han
Hans kärlek kan fixa det där. Mm. Han, i hans närvaro så fixar den helige ande det som du och jag inte kan fixa själva. Precis. Det här är så fantastiskt. Eller hur? Ja, vad säger du? Det är min egen erfarenhet och det var så det började för mig liksom när Gud då... jag måste få berätta det här, är det okej? Okay? Ja, att jag bara ska säga en sak. Därför att jag vet att du är inne i ett väldigt, väldigt starkt flöde just nu. Därför det blir väldigt, väldigt starka till. Men jag tänker så här, att vi tre som sitter här, vi ska be. Mm. För dig som tittar just nu och sitter fast i det här med fördömelse. Jag upplever ikväll att det är väldigt många som tittar på det här programmet just nu. Och ni sitter fram i fördömelse. Du behöver liksom, du känner att du måste göra en massa saker. Du måste nästan förtjäna Guds kärlek. Vi tre här, Alma, Anneli och Eva, vi sitter här för din skull idag. I den här tv-studion tror jag. Och vi talar till dig. Och vi talar till ditt hjärta just nu. Och vi bara bryter den här förbannelsen över ditt liv i Jesu namn. Vi har bryter den här fördömelsen som ligger som en förbannelse över ditt liv i Jesu namn. Det är för Gud, Jesus dog för att lyfta och bryta den här fördömelsen. All lagiskhet. Den här döda religionen som Anneli pratade om precis. Det måste bort ur ditt liv. Därför Jesus älskar dig. Gud älskar dig. Johannes 3:16, eller hur? Gud så älskade Gud världen för att utgav sin enda son. För att ingen som tror på Jesus ska gå förlora utan ha evigt liv. Och jag upplever just nu att många kedjor faller just nu i det här tv-programmet. Mm. Där du bara blir av med den här fördömelsen. Att du måste på något vis och våga inte ens närma dig Gud. Ja, det vågar du. Därför där står din pappa i himlen och väntar på att du ska komma tillbaka till honom. Så är det nu så att du har någon dessutom i din närhet, som är långt ifrån Gud, ber du just nu för den här personen så att den kommer tillbaka. Alla dessa förlorade söner och döttrar ska komma tillbaka till Fadern och Faderhuset i Jesu namn. Halleluja, Alma, du får också be lite komma. Mm. Ja, tack pappa Gud för att du räddar oss. Mm. Tack för att vi inte behöver rädda oss själva, att vi behöver anstränga oss så mycket, utan att du sökte upp oss, du sökte upp det som var förlorat, du räddade det som var förlorat och du räddar oss. Så tack för att vi inte liksom behöver göra det du löste åt oss på korset, att vi inte behöver återskapa det, utan att vi får komma till dig, låta ditt liv och ditt verk på Golgata få förvandla oss. Och vi välkomnar dig helige ande. Vi ber att du ska uppenbara korset för oss. Hjälp oss att förstå hur stor Jesus. Nåden är, Herre. Hjälp oss att förstå hur verkligt det är. Mm. Hur frigörande det är. Ja du Anneli, det här är ju ett härligt program. Jag tror att vi ska ta lite paus då. Därför det är så många som tittar och jag bara upplever hur Gud vill välsigna människor här ikväll som tittar på det här programmet. Mm. Och han vill också välsigna dig och hjälpa. Men du skulle berätta någonting, vad var det? Kom du på? Ja det gör jag. Frågan är om jag ska ta det kanske i... I slutet. Efter sen eller sången. Efter sen. Ja, det är du som bestämmer. Men jag älskar att du gör det så tillgängligt. Alltså att du har ju verkligen fått uppleva att bli mött av Gud även när du inte var. Ja. Du hade inte gjort någonting förr, det tänker jag. Nej. Han det var ju det jag skulle säga. Om jag tar mitt vittnesbörd då väldigt kort försöker då att jag då började gå med Gud som man säger då va. När jag var 18 år gammal och vart andedöpt kom en församling. Men jag blev liksom inte upprättad och hel riktigt, utan jag blev upprättad delvis, jag blev helad känslomässigt delvis. Det fanns vissa områden som inte var, där jag tyckte att jag förstod inte varför det var så tokigt. Varför väljer jag så här och varför är det som att jag går i cirklar och snubblar på samma dumma stenar varje gång liksom? Jag kunde inte riktigt se det. Och sen så vart jag änka då. Det vart jag ju då 30 år gammal. Men det jag pratar om nu då är alltså det är efter att jag blev änka. Faktiskt. Det här att jag liksom inte var riktigt hel på något vis. Så att jag kände liksom att jag kom inte vidare. Jag kom inte loss. Jag kände att det brinner en kallelse på insidan, men jag är sannoliken inte där jag vill vara. Jag gör inte det jag vill göra. Det gick bra på ett sätt så här, med jag hade ett bra jobb som coach där som passade mig bra liksom för ungdomar och så. Men liksom, jag blev så frustrerad, så en dag så bara kände jag att det här går inte. Jag fastar och ber en vecka. Jag gjorde det och under den veckan så bara mötte Gud mig liksom och kallade mig på nytt. Det var oerhört starkt. Där kan man tala om tilltal.
Alltså det var ett oerhört starkt tilltal när jag upp och gick ensam på ett berg där i Gamleby. Efter det här tilltalet den veckan, fastan och bönen, så hände det saker som var lite tuffa och jobbiga och som ledde till att Gud talade till mig att jag skulle lämna det som har varit bakom mig, till och med lämna sammanhang bakom mig. Och Gud ledde mig att börja gå i Tommy Liljas bibelskola där, PTL Ministries. Och jag tänkte först, ja, men jag har ju gått liksom Södermalmskyrkan, så jag har ju gjort det här. Men den helige Ande var så tydlig, jag kände att jag måste göra det här. Och jag hade ingen församling och jag kände att jag skulle inte vara med i någon församling, för det hade med saker att göra som jag behövde liksom bli hel i och upprättad i, utan det var jag och Jesus. Och där då, efter den här veckan av bön och fasta, så var det som att en helig ande kom mig så nära och ledde mig in i en personlig slags upprättelseprocess, ja, där det var jag och Gud. Och det var helt underbart. Jag kände mig, jag var egentligen på ett sätt lite ensam, lite avskild, men kände mig inte ensam. För det var jag och Gud och barnen. Och Gud började tala så tydligt in till mig att det här och det här vill jag göra. Och jag kände att där fanns, att det behövdes ett gensvar ifrån min sida. Mm. Att be och fasta och lyda. Den helige ande började uppenbara saker för mig. Till saken hörde att när jag blev änka så började jag kastade mig på Gud när jag blev änka. Bad liksom en timme varje morgon. När jag bad så upplevde jag då att Gud började tala till mig. Och det han sa skrev jag ner. För jag tyckte det här är så fantastiskt bra. För det är ju när man får uppenbarelse från Gud. Alltså det är så starkt, bara wow. Då skrev jag ner det. För jag tänkte att det här är upp till korrigering, till helgelse, till uppmuntran, till upprättelse, till helande för mig, i Guds ord. Och så fortsatte jag, och så har jag gjort under då 20 års tid, sedan barnen var små. Det blev en hög med handskrivna böcker till slut. Och i den här processen då, när jag går Tommy Liljas bibelskola, så bara talar Gud till mig att, för jag var ju så inne i det, jag var helt, jag hade fått tag på Gud på nytt och Gud hade fått tag på mig. Jag var helt liksom... Du var kär. Ja, absolut. Wow. Och det är jag fortfarande. Och i det här så talar Gud till mig att de här böckerna, de här som du har skrivit hemma, de är inte bara för dig, Anneli. Nej, jag vill att du läser igenom allt, sammanställer det till en enda bok om upprättelse. Ja, vad underbart. Ja, och så... Nu kan du visa det. Och så blev det. Nu kan du visa det. Och det tog alltså 5 år, för saken är den att jag var ju inte helt på något sätt, det var inte helt hel eller sådär, och det blir väl aldrig perfekt hela, men det fanns saker som behövde läggas till rätta inom mig. Och under de här 5 åren som jag skrev på boken så fortsatte den här intensiva innerliga processen med den heliga ande. Så för mig är det så naturligt att säga att Herren sa, den heliga ande visade mig. Det är liksom helt normalt för mig, och det är mitt syre, det är mitt liv, det är så jag andas. Jag vägrar leva utanför det rummet. Wow. Så är det för mig. Jag inför det här programmet, så jag vill bara hälsa ni som tittar på oss här just nu, att jag fick verkligen en sån stark längtan att bjuda in Anneli Antila till det här programmet på TV-showen ikväll. Just på grund av att jag tror att det finns många där ute som behöver gå samma process, alltså samma upprättelse. Att det finns saker och ting i ditt liv som inte riktigt är på plats än. Det finns saker och ting i ditt liv som behöver upprättas, helas och återställas framför allt. Och därför så tror jag att både det här vittnesbördet ikväll från Anneli, men också din bok, du får jättegärna hålla upp det en gång till, så att vi verkligen, verkligen får se det i TV-rutan, får se om vi kan få till det. Jättebra. Vad kan man få tag på denna? Måste bara berätta. Sjöbergs förlag. Där gjorde vi lite reklam. Det gör ingenting. Gå till sjö. Beställ den boken. Därför jag tror att det blir till stor välsignelse. Nu är det ju så här att inte vi ska göra reklam för vilken bok som helst. Men just den här boken är som en nyckel för många som jag tror behöver det. Och då vill Herren liksom tala i den här boken. Det är det som är det viktigaste. Ja. Och Adlibris och Bokus också. Jajamensan. Då fick vi göra lite reklam där också. Ja. Men huvudsaken är att man får tag på det. Det är så otroliga nycklar i den. Ja, jag tycker det också, fast det kanske är att skryta med, men alltså jag måste vara ärlig och säga att jag blir snopen själv när jag läser efteråt så här, därför att jag känner att det där fick jag verkligen ifrån den heliga ande i uppenbarelse. Det är inte liksom någonting jag har hittat på själv, jag har inte fått det från predikningar, utan det är från de här handskrivna böckerna. Absolut. Hemma liksom. Absolut. Under 20 års tid då. Vad tror du är det viktigaste i den här boken? Har du någonting som är super speciellt i den? Ja. Ja, kör det. Någon minut till innan vi tar en låt här. Jo,
Låt dig inte skrämmas bort ifrån Gud, va? Amen. Att religiösa andemakter, vad jobbar de på? Det finns religiösa andemakter som vill ge oss en felaktig gudsbild. Gudsbilden är det viktigaste, liksom, för din gudsbild avgör din tro. Mm. När du får det uppenbart, men Gud är god, han älskar mig. Jag gör den här synden och jag kanske till och med avskyr mig själv för att jag sitter fast i det här. Jag kan liksom inte bli fri i egen kraft. Nej, men Jesus kan sätta dig fri. Gå till honom, han fördömer dig inte, han känner dig, han har till och med burit det där äckliga, han har burit det liksom. Han har tagit det ifrån dig, lagt det på sig själv, burit det upp på korset, så du behöver inte bära det liksom. Det är det som är så fantastiskt, att gudsbilden är avgörande. Och det är det jag känner att även i kristna sammanhang behöver det bli en väckelse om vem är Jesus. Halleluja. Liksom. Hur god är inte Gud? Och det kan man inte, alltså det här, det kan bli väldigt, Bibeln kan bli torra ord om man läser den religiöst, va? Men när man får det uppenbart genom den helige ande så att det blir liv, då blir det det livet man lever igenom, och man vill sannoliken inte ha något annat liv. Ja, det är precis det vi allihopa längtar efter. Det är så det blir liksom. Ja. Amen. Oh, vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi ta en väldigt, väldigt kort paus. Jag tror vi ska lyssna på en lovsång, och när vi kommer tillbaka så ska du, Anneli, få be ut det här över det svenska folket. Det låter ganska bra. Vad säger du, Alma? Det låter bra. Då tycker vi tre att det låter väldigt bra. Du är välkommen tillbaka alldeles strax. Välkommen tillbaka. Jag sitter i studion, har jag med mig Anneli Anttila och Alma Hagberg. Och jag vill bara påminna dig om att alltså det är ju så starkt, Anneli, eller hur? Det du liksom berättade om, den här bilden, fadersbilden, och att vi får liksom få bli av med den här fördömelsen och så vidare. Kan inte du bara, alltså innan du lämnar oss, vi skulle kunna sitta här med dig i flera timmar, har jag känns av. Är det så? Ja, jag med. Jag skulle sitta. Jag tror att vi måste ha dig tillbaka någon mer gång. Ja, gärna. Du berättar också, du får jättegärna visa din bok en gång till i rutan. Den heter Upprättelse. Och jag tror att det är där vi ska vara nu under den här hösten 2021. Att Herren vill resa dig upp, han vill lyfta dig upp och han vill ha upprättelse i ditt liv. Kan inte du bara be ut? För jag tror att du ska bara avsluta. Innan du lämnar oss. Kör på. Jag älskade Fader. Jag ber Fader att du ska ge dem som sitter och lyssnar en stark uppenbarelse om din faders kärlek. Jag bara ber om det Fader. Jag ber att du ska genom tv-rutan, gå in genom dataskärmen, gå in till var och en och bara beröra dem med din kärlek. Tala till dem. Kom till mig. Kom till mig. Jag kan förvandla ditt liv. Jag kan lösa dig från bojorna. Jag kan röra vid dig. Jag kan hela dig. Jag kan förvandla ditt liv på ett sätt du inte trodde var möjligt. Men du behöver komma till mig. Och var under mina vingars skugga, säger Herren. Du behöver komma till mig och var under mina vingars skugga. Lyssna på vad jag säger till dig, säger Herren. Jag bara ber dig, Fader, att den smörjelse, Fader, som du vill ska nå, bara ska röra sig så starkt över dem som lyssnar nu. Jag bara tackar dig, Fader, att du är god. Du är bara god. Att du vill att vi ska våga tro att evangelium är så bra som det faktiskt är, Herre. För det är precis vad det är. Så jag ber Fader om fullständig befrielse. Jag ber att du ska beröra människor. Jag ber att du ska komma med din kärlek så starkt. Och tända hjärtan ikväll här. Att det ska få bli en startplatta i människors inre. Till att börja resa sig i sin ande. Att börja gå med dig. Och säga att de vill ha det riktiga livet, Herre. För du har kommit för att ge liv och liv över nog, Herre. Amen. Amen. Alltså vi upplever en väldigt, väldigt stark gudsnärvaro även här i studion. Men jag tror att det här ligger så otroligt starkt på Guds hjärta också. Faderns hjärta som verkligen känner en nöd för hur det är här i Sverige. Alma, kan inte du be en bön för Sverige? Jag upplever att vi ska ha upprättelse här i Sverige också. Har du lust med det? Ja, så kan absolut. Du ja, det är bra. Absolut. Tack Herre för att du älskar vårt folk. Tack för att du älskar Sverige. Att du längtar så mycket att vi ska förstå vem du är, hur mycket du älskar oss, vad korset innebär. Och vi ber verkligen för vårt land här. Vi ber för alla människor som inte känner dig, de som inte kanske ens känner någon som är kristen här. Vi ber att du ska leda dem till både församlingar, andra kristna som kan vittna om vem du är.
Vi ber också att det här programmet som vi delar just nu, att Television Sverige och andra medier i Sverige, att det ska få nå ut till människor som inte har hört om vem du är. Vi ber om en väckelse, vi ber att människor ska få upptäcka dig. I Jesu namn. Amen. Mm. Och jag tänker så här, Annelie, när vi började samtala med dig så nämnde du det här med Azusa Street. Du nämnde om den här väckelseelden, du tror att det kommer igen. Jag tror också på det, annars så skulle man ju liksom inte sitta här i sändningen och säga det. Och jag tror att Gud har en speciell plan för Sverige och vi ger inte upp, utan vi fortsätter. Tack så hemskt mycket för att du ville komma hit ikväll. Mm. Och jag säger på återseende. Mm. Det här är inte sista gången och vi ska hålla kontakten. Och det var så fantastiskt bra att få höra dig här ikväll. Så Gud välsigne dig i allt du är och allt du står i. Och det ska bli fint. Det ska bli jättehärligt att få se dig igen. Hoppas detsamma. Tack så mycket. Hon är på väg ut. Anneli lämnar oss här i studion. Och medans du får det går så bra så. Och medans Anneli är på väg ut så är det alldeles strax dags för våra ny gäst. Vi hälsar välkommen pastor Ivar Ivarsson och hans fru Anita. Och det är en riktigt, riktigt ära för mig att få ha med pastor Ivar Ivarsson och fru Anita med mig i studion alldeles strax. Jag tänker vi tar en liten låt däremellan om det är okej. Okay. Och så är du välkommen tillbaka alldeles strax. Ja, vilken kväll och vilken otroligt stark Guds närvaro vi har här i studion. Mm. Som du såg precis så var det faktiskt en Michael Smith som också var väldigt, väldigt starkt berörd av Guds närvaro. Det han står när han sjöng den sången och lovsången. Och vi tror här ikväll att Herren vill komma med sin starka närvaro och föra dig in i det. För att han vill förvandla ditt liv. Mm. Och du behöver möta Jesus. Så jag vill bara säga till dig att är det så att du inte riktigt vet eller är osäker på hur du har det med Jesus, så vill jag tala om för dig att han kallar på dig här ikväll. Han vill att du ska komma in i hans närvaro, i hans närhet, för att upprätta dig som Anneli Antila berättade om här i första delen av det här programmet. Och återigen, Gud vill göra någonting speciellt i ditt liv. Det är därför jag tror att vi ska nu introducera och hälsa välkommen pastor Ivar Ivarsson. Välkommen Ivar! Härligt att ha dig med. Och din fru Anita, du har ju en sån vacker fru. Håller du med mig om det? Jag kan säga så här att de gångerna, jag menar det, du säger ja till det. Jag tänker så här Anita, om jag får, ladies first, om jag får säga att de gångerna jag har pratat med dig så bara upplever jag en sån kärlek och Guds kärlek. Du kanske inte vet om det, men det är så jag upplever det. Och när vi sitter i församlingen och du tittar på din man som är uppe i predikstolen, så vill jag bara säga att du utstrålar Guds kärlek. Ni är fantastiska tillsammans. Ni har ett långt äktenskap bakom er. Jag skulle säga framför er. Eller hur? Men Ivar Ivarsson, jag har haft förmånen. För det första så är det en stor ära att ha med dig. Jag tyckte att det var din tid nu. Och jag är så glad att ni är här bägge två. Men jag upplever också att när jag hör dig predika Guds ord. Hur länge har du predikat? Hur länge har du stått i tjänst för Herren, Ivar? Ja, sen 77. Det är väl en 45 år ungefär. 45 år? Är det jubileum i år? Eller? Ja, jag vet inte riktigt ska jag säga. Men det är i alla fall, det är i alla fall en lång predikare. Tid, ja. Är det som pastor i alla år? Ja, de sista åren har det inte varit heltid. Men jag har ju varit ute mycket i tjänsten då. Ja, det vet jag. Så att det är väl en hel del år som har då i heltidstjänst. Det har du. Jag tänker också när jag lyssnar, jag vet inte om du håller med mig Anita nu, men när man lyssnar på Ivar när han predikar, och jag har haft förmånen att lyssna på honom några gånger, det är som en stilla susning. Då kommer Herren in med sin närvaro, du vet, när du predikar Guds ord. Och så, du vet, där har vi det. Det blir som en stilla syssning. Det blir så otroligt starkt, den här närvaron som vi så väl behöver. Vissa predikanter är ju mer som jordbävningar, eller hur? Det säger det rör sig jättemycket. Men det som jag uppskattar hos dig, det är den här närvaron som du förmedlar och som du faktiskt också förlöser när du predikar. Är det så du upplever det också? Personligen så är ju det som har mött mig under åren som har utkristalliserat
det här speciella behovet av att dö bort ifrån sig själv och bara låta Jesus få ta över och bli den som är det centrala. I allt. Och det är ju något, en process som både Anita och jag går igenom och fortsätter och håller på att gå igenom. Kan inte du berätta hur det här började för dig, Ivar? När kände du dig kallad som predikant och kallelsen och vad var det som hände? Ja, det kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg det första gången. Det var när jag var yrkesfiskare på Nordsjön. Stod jag på fiskebåtens främre del, alltså stäven som också säger. Ute på öarna så sa vi bara stammen längst fram. Där framme stod jag ensam och plötsligt så bara hörde jag, jag var 17 år gammal, jag tror jag hade mött Anita då. Jag stod ensam där och så hörde jag plötsligt en röst som jag inte hade varit med om förut. Jag hade ju varit med om när Jesus kallade mig till frälsning och när jag fick uppleva andedop och allt sånt här. Men för första gången i mitt liv så hörde jag som om det var en som stod och talade till mig precis bakom huvudet. Och det var ju ändå så motorn gick och vågorna slog emot fartyget och allt sånt här. Men jag hörde det våldsamt starkt. Att när du blir lite äldre ska du vara ute i tjänst för mig och förkunna ordet. Amen. Så det var precis som jag stod där och tittade mig omkring och tittade bak och tittade. Vem var det som pratade med mig? Var det en kollega som stod och kanske försökte göra mig säga lite rolig på mig, tänkte jag. Men det var det inte. Nej. Det var Herren själv. Det var Herren. Så det var den första gången som jag upplevde en så där starkt personligt tilltal. Att Jesus, han var intresserad av mig. Precis som han är med varenda en som lyssnar nu ikväll. Han är intresserad av varenda en. Vilken uppgift vi än ska gå in i. Ja, precis. Alla är ju inte kallade att vara predikant. Nej. Man behöver inte bli predikant för att vara omtyckt och älskad av Gud. Nej. Men om man nu är det, så är det en fantastisk tjänst du står i och har gjort i alla dessa år. Hur gick det sen då? Alltså du klev av båten och vad hände sen då? Ja, av stammen. Det är vad jag tänker på nu. Visade sig att jag hade ju besvär med en sak ombord på båten. Och det var sjösjukan. Oj, det var precis det jag tänkte. Ja, jag var ju fiskare i ungefär 10 år. Och sen så var det så att jag råkade komma en grävmaskinist med sin maskin ut på ön Fotö. Jag kommer ju därifrån, ön Fotö. Det är ju inte långt därifrån. Nej. Så upplevde jag bara plötsligt att jag drogs till detta. Och genom märkliga saker så hamnade jag i en utbildning då på AMS och fick utbildning till grävmaskinist. Och blev körare med att ta grävmaskin först ute på Fotö, sen i Göteborg. Sen körde jag i 11 år i Göteborg området runt om till Strömstad. Och grävde fram grejer? Eller? Jag grävde fram och rev ner hus i Göteborg. Okay. Ja, ursäkta, men det var inte vi som bestämde det. Nej, okej. Okay. Så du står på stammen, hör Gud tala, och sen så dröjer det 11-12 år innan du blir pastor. Det dröjde 17 år. 17 år? Ja, då var jag lite äldre. Då var jag 34 och då var jag nere i... Eller vi var uppe i, vad heter det, Vansbrosimningen. Jag tycker om att simma. Ja, det är... Och jag tänkte jag ska ta simma det här Vansbrosimningen. Och det gick ju ganska bra sådär. Så jag sa till Anita, min fru, att nu ska jag börja träna för att bli duktigare. Det är ju sådana vi människor. Och när jag... gör det och säger det, så plötsligt så hör jag samma röst igen som säger, det ska du inte. Oj. Nej. Du ska bli en förkunnare nu. Och då var det ju som det som Herren hade sagt till dig, Eva, eller hur? När du blir lite äldre. Ja. Och så finns det en tid för det. Kom du hem till Anita och berättade, eller hur var det, Anita? Ja, då när han fick kallelsen att han skulle gå ut, menar du då, ja. Han gjorde inte det, för han sa inget till mig då, för vi hade köpt ett hus i Bohus.
Och vi hade bott där i 6 år då. Mm. Och renoverat upp det och var så gott som färdiga. Och jag älskade detta huset. Jag var så glad i huset. Och när Ivar upplever detta, att han får denna kallelsen från Gud, att nu är det dags, så säger, nästan du sagt, men då säger han till Gud, det får du tala om för Anita, det gör inte jag. Nej, du vill inte. Nej, han tyckte det var jobbigt. Det var jobbigt. Och en morgon när barnen hade gått till skolan, så böjde jag mina knä vid sängen och bad. Och så plötsligt så kom ett, Ivar skulle bli pastor. Nej men, tänkte jag, varför tänker jag så? Mm. Nej men vad konstigt jag tänker. Det fanns inte i huvudet på mig. Nej. 2 gånger kom det. Och jag tänkte, vad underligt, men jag sa ju inget till han. Men plötsligt så kände jag bara, jag tänkte inte så närmare på det, men så kände jag att jag blir så trött på detta huset nu. Jaha. Och Ivar, jag säger till Ivar, jag blir så trött på huset och jag fattar inte varför. Nej. Då berättar han detta, att vi ska ut i tjänst för Herren. Och då blev det precis som jag hade bett Gud om, att Herren skulle bekräfta det. Mm. Att Anita skulle känna frid över det. Mm. Mm. Och sen dessutom lämna huset. Och vi vet ju hur det är med oss kvinnor och huset. Det är ju inte det lättaste, speciellt om man tycker väldigt mycket om det. Mm. Men du upplevde också tilltal. Det var bara så. Det var bara så. Ja. Alltså tänk, Ivar, hur ålig Gud kan tala. Ja. Du hörde det mer som en stämma där på stammen. Och när jag kom hem sen då, efter det här simningen också då, så går jag i bibelskola en vecka då. Jag fick ledigt från mitt jobb då. Mm. Och när jag går där och så står jag där i Smyrna i Göteborg då. Mm. Och får jag uppleva hur Guds ande bara säger, när vi hade en rast och jag var ensam. Nästa år. I den här tiden. Vad underbart. Vad underbart. Jag ser på dig att du blir väldigt, väldigt starkt berörd nu, Ivar. Mm. Och det var ju väldigt, väldigt starkt ifrån Herren. Vad var det du kände? Jo, då upplevde jag bara att hur den vissheten, den erfarenheten som Gud ville då ge mig, den skulle han föra in i mitt liv. Ja. Och den fina församlingen där i Bohus, de var till en oerhört stöd. Ja. Och själv var jag då, och när, vid det här tillfället så var jag ju då föreståndare samtidigt som jag var grävmaskinist. Det var en härlig kombination. Ja, vad säger du till det, Anita? Mm. Grävmaskinist. Det funkar. Det funkar. Och det var något märkligt som hände med mig också. I den situationen så plötsligt så förändrades hela mitt lyssnande till förkunnelse. Så jag lyssnade och var beredd på att Guds heliga ande skulle säga någonting till mig. Och det skapade en relation med mig och den heliga ande. Som jag hade varit med om det på grund av den heliga ande tidigare, men inte så. Nej. Så plötsligt så förstår jag allt när han predikar. Och jag blev ett med förkunnelsen. Jag sitter och när han säger amen, så är det precis... Ursäkta mig, det var precis som att jag har gått igenom en fantastisk upplevelse. Det var som att jag var en del av förkunnelsen på ett helt annat sätt än när man sitter och lyssnar. Så Jesus hade ett sätt att förbereda mig för en sida av betjänande som jag inte hade gjort förut. Nej. Och jag tror att det är väldigt många som tittar på oss här just nu som behöver det här. Ja. Att du behöver den här bekräftelsen på att Herren vill någonting med ditt liv. Du kanske känner dig väldigt liten idag. Du kanske känner att du inte har någonting att komma med. Men jag bara upplever att det här vittnesbördet från pastor Ivar Ivarsson har någonting att säga till dig. Du kanske till och med har fått ett tilltal av Herren. Du kanske till och med har fått höra någonting. Men det här kvällen, det här programmet, där vill Herren komma med en bekräftelse. Och han gör det ibland stegvis. Först så var det på stammen, och sen så kom det 17 år av gräv. Alltså det är en härligt yrke att gräva upp grejer, måste det vara. Och sen så blir det en kombination, så jag tänker att det behöver inte komma på en gång, Ivar. Vad säger du till dem som har den här längtan att tjäna Gud? Mm. Har du något råd att ge? Har du någonting att säga? Ja, det allra viktigaste i vår tjänst, det är att för det första bli så stilla och lugna så vi kan höra
vad Jesus säger. Det är det första. För att får vi för mycket stress i oss så tystnar också rösten, därför att vi hinner inte lyssna, vi hinner inte bli stilla. Det är klart, jag vet ju det, att i vissa situationer när det var stressigt så kunde han ropa, bildligt talat, in i mitt inre. Han kunde ropa faktiskt så att det var som om han bara ville chocka mig och stoppa mig för att stanna upp. Men på grund av att det är utmaningar som jag mötte under tiden, så kunde jag vara med om också att jag vid det tillfället stressade så mycket så jag till slut brände ut mig. Och då var jag ju skadad i över ett halvår. Men genom ett under så började jag på halvtid i något som heter Bosvensmissionen. Och det var bara nåd alltihop. Och den nåden, den fick jag från Herren att få börja och utvecklas igen. Mm, mm. Så det var en väldigt, väldigt stark erfarenhet att, att det viktigaste är att stilla sig och lyssna på Herren och inte låta sig... Man står ju väldigt mycket, Anita, hur är det? Ni hade ju barn också. Ja. Mannen har blivit kallad, det blir en pastortjänst, han kör grävmaskin bredvid. Hur är det för dig som pastorsfru att stå bredvid och vara med om allt detta? Jo, men det är klart att då när kallelsen kom och vi upplevde att nu blir det en förändring. Det var ju en väldigt spännande process faktiskt. Och det var ju det att vi blev ju kallade upp till min gamla hemförsamling uppe i norra Bohuslän. Mm. Så det var inget främmat på det viset. Va? Men det var ju en helt ny situation. Mm. Och barnen skulle ju... Vi hade 3 barn då. Och jag väntade 4:e barnet då när vi gick ut i tjänst. Hon föddes några månader senare. Och det var... Jag upplevde det väldigt spännande faktiskt, att vi skulle få gå ut, vi skulle få vara med om detta. Mm. Tanken var ju det att barnen skulle, ja, de skulle ju flytta med och de skulle byta skola. Men de verkar positiva i den situationen också, för det var inte heller främmande för dem att komma upp till norra Bohuslän. Mm. Men hur gör man det till exempel alltså i äktenskap som äkta maka, det här, att man faktiskt behöver dra åt samma håll? Mm. Därför att ofta så är det ju lite slitningar däremellan, att man liksom kanske känner att jag vill göra det här. Jag upplever att Gud vill att jag ska göra det här. Mm. Man behöver väl vara 2 om saker och ting. Vad säger ni? Precis. Eva, vad säger du, Eva, om det? Ja, alltså det som är det viktiga upplever vi ju, det är ju att vi tar tid tillsammans i bön. Mm. Och samtalar öppet om de olika både utmaningarna och möjligheterna. Så att vi inte låter det mänskliga förnuftet bli de styrande funktionerna. Utan det blir det som den heliga ande för in i våra hjärtan. Och det skapas ju en enhet som bara den himmelska världen kan ge oss. Mm. Och det har vi sett väldigt många gånger, hur det har fyllt oss med tacksamhet. Inte minst när vi ska kanske byta plats. Mm. Och vi har upplevt att nu vill Jesus att vi ska byta. Så har vi då fått ta tid och så har vi frågat Herren och så har vi ställt de här frågorna till honom, precis som det gällde en livsfråga, vad som helst. Mm. Och så lyssnar vi till Herren och sen så säger vi till Jesus att, eller sa vi då när vi var i den tjänsten, att om jag säger fel nu så ge mig ofrid. Aha. Svarar fel. Ja. Aha. Och säger jag ja till rätt uppgifter, då ger du Anita och mig frid. Aha, som ett tecken. Så var det, och det prövade inte en gång bara. Nej. Vi kanske tog det 5-6 gånger, det är jag ärlig och säger det. Aha. Bara för att vi skulle kontrollera att inte vår känslovärld styrde. Utan det var friden ifrån Jesus. Amen. Halleluja. Mm. Det ska vi prata om alldeles strax lite mer. Nu ska vi ta en paus och ta en lovsång däremellan.
Vi är olika varandra allihopa. Vi kommer ge ett budskap som kommer skapa en helhet för varje kristen person. Vi vet om Cornelius i Apostlagärningarna 10, hur det står flera gånger att han gav generösa gåvor och han bad. Han inte bara bad utan han gav generösa gåvor och det hade stigit upp inför Gud. Amen. De här gåvorna. Och vill du vara med här så Gud välsigna dig. Och ge så som ditt hjärta manar dig att ge. Amen. Som Herren lägger ner i dig att du ska förlösa. För att vi ska kunna fortsätta med det här. Därför är det inte hur stor gåvan är som är det viktiga. Utan det viktiga är att du vill vara med. Amen. Om du inte kan med så mycket. Mm. Men om alla hjälps åt kommer vi att nå målet. Yes. Kära någon, det här var ju en äldre klipp från Ivar, känner du igen dig? Ja. Det var fantastiskt. Ja. Du har ju inte förändrats alls. Nej, inte. Nej. Ivar Ivarsson och fru Anita, ni är helt fantastiska. Och jag upplever att när man tittar på den här klippen att man verkligen känner den här kärleken som du och Anita har till Jesus. Mm. Iva, det är en härlig klipp vi såg där. Stort. Ja, det var väldigt stort. Mm. Vi pratade också om innan pausen att det är väldigt många familjer som slits med stressen. Mm. Att hitta den här tiden tillsammans och för Gud i bön. Ja. Ja. Och du nämnde att det är det viktigaste som finns i en familj. Mm. Vill ni inte dela lite mer om det här, hur man kan hitta det här lugna, stilla inför Herren? Mm. Ja, utmaningen att inte göra det, den kommer alltid fienden och bjuder på. Mm. Han bjuder gratis på det, hur mycket som helst, bara jag lyssnar till det. Men utmaningen är från himlen att vårda om kärleken, vårda om detta som är gåvan ifrån Gud, rakt in i våra liv. Det är det bästa vi kan göra, men vi klarar aldrig det själva. Mm. Utan vi behöver hela tiden ödmjuka oss. Mm. Särskilt har jag upplevt det, för det fanns så mycket jag i all engagemang och all vilja att göra så mycket. Så tog jag inte alltid den tiden jag behövde för att bli stilla och lyssna till Herren. Mm. Men med tiden började jag lära mig detta. Mm. Och även lyssna till Anita. Hon fick ju vänja sig vid att allt för mycket lyssna på mig. Men jag märkte det att med tiden så fostrades, precis som varenda människa gör, så kan vi vara med om att vi fostras av omständigheterna och av Guds kärlek till att förändras åt det håll som Jesus vill. Det väljer vem vi, det betyder vem vi har valt att vara vår ledare. Mm. Och i allt det så fick vi uppleva, Anita och jag, att vi växte varandra allt närmare. Mm. Jag tror jag kan säga att vi har aldrig varit närmare varandra som människor än vad vi är nu. Mm. Halleluja. Och hur länge har ni varit gifta? Svara. 58 år. 58 år. Ja. Vilken datum har ni? 9 juni. Då firar vi 58 år. 29. Ja. Ja. Kära vänner, det är ju helt fantastiskt. Ja, det är nåd. Jag tyckte du sa något väldigt, väldigt viktigt där, Iva, för en liten stund sedan. Kommer du ihåg vad du sa? Jag har sagt mycket, så du får hjälpa mig. Iva säger så här att det är viktigt att man lyssnar på sin fru. Ja. Så, det har vi sagt det ikväll. Anita, vad säger du? Ja, det är klart att det kan vara lite olika gånger också. Men jag hade ju fördelen, alltså vi pratade för en stund sedan här om att det är en annan tid nu. Alla är ute och jobbar, alla sliter, alla skyndar. Ja, det är jobbigt. Men jag hade ju den fördelen att jag fick vara hemma med barnen. Mm. Jag fick ju leva i ett lugn. Och vi hade, det är ju så länge sedan, det var en annan tid då. Med att man inte var ute på samma sätt och jobbade, utan jag var hemma med barnen. Mm. Och tills våran yngsta
var 12 år. Mm. Då hade jag dagbarn som jag var ju hemma ändå med dem. Men då sa hon till mamma, kan inte du gå ut och jobba som alla andra gör? För hon, då var hon så trött när hon kom från skolan. Och dagbarnen de ville leka med henne. Och hon var snäll och lekte med dem. Men hon var trött. Hon var trött. Då gick jag ut i hemtjänsten och jobbade med. Det gjorde du. Mm. Och det gjorde du under många år, Anita, eller? Ja, tills vi blir pensionärer. Ja. Jobbar jag i... Det kan man ju inte tro när ni sitter här bredvid mig. Jag tycker ni ser så unga och starka och friska ut. Alltså det är ju inte klokt. 58? Ja. 58 år som gifta. Mm. Och dessförinnan så kände ni varandra, var det 62? Fyra år. Ser du? 62. Jag är inte mattelärare, men det där kan jag. 58 plus 4, det är 62. Det är ju helt otroligt. Ja. Vilken besignelse. Vi kan inte fatta det själv. Nej. Det har gått så för att... Det går fort. Tiden går fort. Jag bad till Gud att jag skulle hinna och gifta mig innan han kom tillbaka. Det kanske vi har... Det har han svarat på. Men hörni, hur gör då... yngre familjer idag. Har ni några råd att ge dem? Det, jag upplever att det är väldigt många slitningar just inom äktenskapet. Att man har svårt att hitta den här tiden alltså för Herren, men också tillsammans inför Herren. Därför att det är så många som dras åt olika håll. Och det är sociala medier och det är jobbet och karriären och allt det. Vad säger ni till de som är yngre eller som är nygifta? Ska du ta det, Gumman? Det var smart. Ska du ta det, Anita? Nej, men det, vi är så vana vid att hela tiden ta det sinsemellan. Nej, men det är ju hela tiden så upplever både Anita och jag att det går inte en dag, det går inte eller inte en vecka, det går inte ett år utan att vi hela tiden utmanas att bryta denna bana. Som är så avgörande för fortsatt relation, fortsatt gemenskap och få uppleva att den växer sig starkare både med varandra och med Jesus. För det hör ihop det där. Det är en fantastisk nåd att få ta tid, mera tid med Jesus för att fördjupa relationen. Men det är också lika viktigt att odla den gemenskapen och liksom inte sparka undan tillfällena som behövs för att odla gemenskapen. Ja. Mm. Så vad gör man helt praktiskt, Anita? Man låter tvättkorgen stå och så tar man en stund med Herren tillsammans med sin man. Eller vad säger du? Hur ska vi göra? Ja, som vi har det, men det är klart att nu är det skillnad. Vi är pensionärer och vi är lediga. Vi har ju våra morgonbön varenda dag. Men det är klart att de som är ute i arbete, det är inte så enkelt. Nej. Men ändå kunna hinna en stund kanske på kvällen tillsammans. Och då ber ni. Hur ber ni då? Mm. Hur ber ni? Ja, jag kan ju bara backa lite grann. Gör det. När jag slutade som grävmaskinist och började som förkunnare så tänkte jag på det att jag gick ju upp vid 5:30. Ja, tänkte jag, kanske räcker med 5:30. Så gick jag upp och så tog jag bönetjänst inför Jesus som förkunnare då alltså för att förbereda dagen. Och då tog jag tid. Då hade jag en frisk kropp och allting fungerade så det var ju inga problem. Då tog jag tid att vara inför Jesus tills att jag gick upp och hjälpte Anita med att ordna med frukosten till barnen och allting när de skulle iväg till skolan. Och så tog vi tid med barnen. Mm. Sen på kvällen så tog vi också tid både med barnen och varandra. Mm. Och var det någonting som kom ibland in i oss. Ja, Eva, jag ser det på dig. Ja. Så kanske någon av barnen som började krångla lite grann. Mm. Då sa vi det till varandra. Nu tar vi och ber. Det är bra. Då bad vi. Och detta berör mig så oerhört. Ja, jag ser att jag har levt med detta så nära mig. Då tog vi allihop och böjde våra knän inför Jesus. Och så bad vi Jesus, kom och hjälp oss. Mm. Och led oss. Och hjälp oss att förlåta varandra. Mm. Hjälp oss att bli som vänner igen. Mm.
Så det här, det kommer jag aldrig att glömma. Så ni menar egentligen att ni har upplevt en helt vanlig barnfamilj med konflikter, barnen är osams, det är bråk, allting händer. Och sen så behöver man samlas inför Herren. Det är det som är nyckeln, tror jag, att många behöver höra här ikväll. Att stäng du inte av tv:n, det är inte det jag säger, för du tittar på TV-vision Sverige och det är väldigt viktigt att du gör det. Men jag upplever också att man kanske ska låta bli den här kvällstidningen eller låta bli någonting. Du kanske kan bara helt enkelt sortera bort någonting från ditt liv och satsa den här kvarten, 10 minuter, halvtimme eller timme varje dag och bara lägga det på din relation tillsammans med Jesus. Därför jag tror att det är nyckeln, framförallt idag. Mm. Därför att det som du säger, man frestas i att hela tiden vara stressad, eller hur? Upptagen. Men mitt i allt måste jag säga att det som hände då när man tog den här bönestunden inför Herren tillsammans, det gjorde att man blev så fylld av glädje. Och plötsligt så var skrattet tillbaka, glädjen och ömheten och omsorgen på ett helt annat sätt. Det är fantastiskt. Och nu har ni hade 4 barn. Mm. Hur många barnbarn är det? 8. 8 stycken. Och ni har en önskan, för jag pratade med Anita i bilen på väg upp. Du har en önskan, och vad är din önskan nu att... Ja, vadå? Det kommer ni inte ihåg. Ni skulle så gärna vilja ha ett barnbarnsbarn. Är det så? Lägger man det på svenska? Ja. Barnbarnsbarn. Men vi har ju 3 bonusbarn också. Det glömde jag bort att säga. Det har vi ju. Men barnbarnsbarn, men de är lite tröga. De är inte riktigt på gång där, de här barnbarnen. Ni hade ett barnbarn som var... 31 år gammal. Den äldsta barnbarnet är 31 år. Jag kan inte tro att detta är sant. Nej. Jag kan inte tro att detta är sant. Därför när man tittar på det här klippet på dig, Eva, för inte så en liten stund sen, så tycker jag det enda som har förändrats är hårfärgen. Vad säger du, Anita? Ja, det är ju lite snett. Är han densamma? Ja. Han har lite mer rynkor kanske. Det är lite mer rynkor. Men ni är så fräscha, ni två. Men så länge man får vara frisk. Jag tror att ni bär på en oerhört rikedom efter den här tjänsten och när ni tackade, du tackade jag till kallelsen att vara pastor och så vidare. Så att ni har otroligt många att ge. Mm. Vet ni vad jag tror att ni ska göra nu innan vi så att säga tar en kort paus? Jag tror att vi behöver uppmuntra familjen, äktenskapen, men också de som är lite yngre i sin väg in i det här med äktenskap och allt det här. Det är ju inte så lätt. Nej. Men ska vi be för familjerna en liten stund? Vill ni det? Och vill signa familjen och äktenskapen och be om upprättelse när det gäller det. Ska vi ta en liten stund, Eva, du leder och Anita du också. Varsågod. Jesus, jag tackar dig för att det är sant att du har, som precis som du har lovat, så lyssnar du alltid när vi ber. Och du är med och hjälper oss att kunna koppla bort allt det som vi sätter som hinder. Att vi inte duger, att vi inte är bra nog, att det finns bara en mängd svagheter hos oss. Istället så får du bli centrumet, Herre. Och då plötsligt, Jesus, så vet vi att bönen är inte något som vi jobbar oss fram till, Herre, utan det är något som du får ge oss som en gåva, Herre. Därför ber jag dig, Jesus, hjälp alla mina vänner som lyssnar, att de får uppleva denna underbara gåvan, att de vågar ta emot den ifrån dig, att de får livets största gåva, att få del av relationen med dig som är bön. Och få uppleva hur du genom den heliga ande leder dem, Herre, in i den bönetjänst som bara du, Jesus, kan leda dem. Tack att du kommer att ta hand om de unga när de börjar nu, Herre. Och står inför välja utmaningar och svårigheter där värderingar och allting bryts mot varandra.
Herre, jag ber om heligt beskydd över deras liv, Jesus. Att du, Jesus, vårdar dig om dem och hjälper dem att våga lyssna. Våga bli ett med dig i denna heliga tjänst inför dig. Jag tackar dig för att du är med. Tack att du leder oss den här kvällstunden. Att vi kan få vara med om att beröra många av våra medvandrare i hela vårt land Sverige. Jag bara tackar dig för det, Jesus. Amen. Halleluja. Mm, tack Jesus att vi får be för barnfamiljerna. De som står mitt uppe i arbete och ska hinna så mycket. Herre, vi ber beskydda barnfamiljerna. Beskydda de unga som ska gå in i äktenskap, Herre. Hjälp dem, Jesus, att förstå att du, om du bara får vara först, Herre, så lägger sig allt det andra till rätta också. De söker dig före allt annat i alla situationer. Jesus, jag prisar dig. Tack att du är trofast. Du sviker inte. Tack Jesus att vi bara får be om ditt blodsbeskydd. I Jesu namn. Amen. Jesus. Amen. Tack Herre för det. Och det är Eva Ivarsson och Anita som 58 år av ett, när jag tittar på er, lyckligt äktenskap. Ja. Visst lite upp och ner, stämmer det? Ja. Det är okej. Okay. För alla. Men ni står starkare än någonsin tillsammans. Mm. Och starkare än någonsin med Herren. Och jag tror att det är en stor uppmuntran också för dem som är lite äldre. Mm. Att Gud, ja, grejen är den. När jag tänkte bjuda in Eva Ivarsson, alltså dig, till det här programmet, då sa du att du får prata med min fru. Var det så? Ja, jag tyckte att du sa det, eller hur? Visst är det så? Ja, du är lite manager, eller hur? Du tar hand om kallelserna nu som kommer. Men vet ni, jag tänker att det kan vara en uppmuntran för de som är lite äldre. Att tågen har inte gått än. Vad säger du, Eva? Nej. Att Herren vill använda den efter pensionen också. Vad säger du, Anita? Ska vi bara ta en minut till det innan vi tar en kort paus? Det finns inte ett utrymme av sanning i det att det är slut innan vi har slutat leva. Bra. Utan det fortsätter. Halleluja. Så länge vi lever så har vi uppgift. Ja, det tror jag också på. Mm. Absolut. Ja. Och min bön är ju att Herren får använda er tillsammans och var för sig. Och jag får höra många predikningar utav dig. Va? Det är en förmån varje gång. Jag blir så välsignad. Mm. Och med de orden så tar vi en kort paus och så fortsätter vi. Mm. Och dessutom får ni absolut inte stänga av eller gå någon annanstans. För Herren har gett ett ord och lagt det på Ivar hjärta. Och det ska han förmedla här ikväll. Så vad du än gör, stanna kvar. Men vi ses om en alldeles strax. Ja, och nu har jag vid min sida Alma, den blivande programledaren för TV Vision. Det är en ära att få teama upp med dig här ikväll. Jätteroligt. Det är ganska kul, va? Och jag frågade dig i pausen här, hur länge, Alma, har du varit gift? Mm. Jag har ju varit gift då i 2 år. Så inte lika länge som våra gäster. Och din man heter? Han heter Lukas. Åh, vilket fint namn, Lukas. Vad gör din Lukas? Vad jobbar han med? Han läser till lärare. Åh, jag tänkte han blir... Han är också grävmaskinist. Vad ska han bli lärare i? I matte och i engelska. Åh, engelska är ju bra, för jag är också engelskare. Så det kan du hälsa honom, det är jättebra. Mm. Men 2 år gifta. Vi pratar äktenskap. Vi pratar med Eva Ivarsson som har varit gift i 58 underbara år till sin Anita som vi fick träffa innan pausen. Mm. Alma, vad känner du? Jag bara känner när du sitter här? Ni är så fina. Man vill ju bara ställa hur många frågor som helst. För då jag som ung, jag kan ju stöta på människor i min ålder som kanske har varit frälsta ett tag och som kanske de har haft någon relation ett tag. Men det är någonting helt annat att få höra någon som har lite kvitto. Man har ju märkt att det håller. Jesus håller. Ja. Och just hur viktigt det är att vara fina mot varandra som ni är. Jag kan väl säga det att som en erfarenhet. Att vi fick ju förmånen att lära känna Jesus som unga, Anita och jag.
Anita var bara en 6 år när hon personligt tog emot Jesus, och jag var 10 år. Så att det, och så kom vi att träffas ute på ön Fotö, och där växte det fram en relation under den här tiden. Vi fick ju vänta på att gifta oss i 4 år. Wow! Men det var ju en oförglömlig stund när vi fick göra det. Och detta att få bevara kärleken, så den är inte bara knuten till en viss ålder, inte till ett visst beteende, utan det är knutna till den som vi lever ihop med. Den Jesus är det som bevarar oss i en kärlek till varandra. Han är inte den egoistiska personen som vi lär känna och som vi tänker att ja, alla människor är egoistiska. Men sån är inte Jesus. Mm. Han ger så mycket till oss allihop för att vi ska växa samman. Mm. Och det här är ju någonting helt annat än vad det är i vårt samhälle. Vi har ju ganska svårt att besluta oss för saker, eller hur? Både i överlåtelse till Gud, men också i relation. Ja. Och det är ju, Alma, hur visste du att Lukas var den rätte för dig? Ja, jättelång historia. så mycket programtid har vi inte, men hur vet man? Nej, men för mig var det ju jätteviktigt att alltså just kallelse, dels att båda hade ett ja till Gud. Alltså, jag är ju fortfarande, jag är ju bara 25, så jag vet ju, såklart jag inte vet vad Gud vill göra i mitt liv, och Lukas vet ju inte vad Gud helt vill göra med hans liv heller. Men det är så viktigt det här med jaet till Gud, att oavsett vad Herren säger så är vi beredda att gå, och då kan man ju inte välja någon som inte vill gå. Nej. Eller hur? Nej. Då blir det väldigt svårt, då går man ju åt två håll. Och då hittade jag en jättebra person, Lukas, då. Ja. Och så tänkte jag, det här bästa jag hittat. Härligt. Ja. Jag känner den här kärleken som kommer när du berättar om din man. Och det är ungefär det som man känner också när du berättar om din Anita. Ja. Och det är så det ska vara. Mm. Egentligen så är det som en treenighet lite, eller hur? Ja. Man, fru och Gud. Så att det blir en treenighet. Det blir som en enhet. Mm. Och det var en jättefin bild. Bra! Mm. Vill du säga något? Vill du fråga någonting? Nej, men jag blir bara så uppmuntrad. Och det är också så häftigt. Men just hur det går ihop. Uh-huh. Att Gud ödmjukar oss. Mm. Så att vi blir bra makar. Mm. Och män då. Typ, alltså det är ju alltid ett. Lyssnandet är väldigt viktigt. Lyssnandet först och främst till Herren, men också till varandra, är väldigt viktigt. Har jag kommit på med åren, har fått lära mig det. Mm. Det har en stor betydelse att få utveckla gemenskap, inte minst i församlingsgemenskap och i bekännande av andra människor. Det är att lyssna och kunna ställa frågor som inte är bara för att hitta svagheterna hos personen, utan för att hjälpa in i relationen, där förlåtelsen och nåden. För förlåtelsen och nåden, den är avgörande för att det ska fungera. Mm. Om det inte finns nåd för dig, inte för mig, ja, då är det över. Nej. Vad är det som står i Guds ord? Att din nåd, Herre, är nu varje morgon. Mm. Och det behöver vi allihopa. Så att... Jag kommer att tala lite grann om det sen, men det gör ingenting. Jag skulle kunna sitta hela kvällen, men jag vet också, Alma, att Herren har lagt ett ord på ditt hjärta. Jag tror att vi ska släppa fram dig. Du ska få lämna den här stolen och ställa dig där borta. Och så får du tala till våra tittare här ikväll en stund. Och medan du gör det så ska Alma och jag, vi ska be för dig. Så att det verkligen kommer fram riktigt, riktigt starkt här ikväll. Mm. Är du redo, Ivar? Jag är att vara i Herrens tjänst? Mästaren har sagt det. Det låter bra. Ja. Gud välsigne dig. Ja. Jag väntar att gå dit tills... Ja, jag tror faktiskt att du ska göra det berätt och bara gå dit. Så byter men han sa att bara inte kamerorna hemma på. Så att jajamensan. Då kanske vi ska vi ta en paus med en sång däremellan. Det vet vår studieman Ruben. Det är han som bestämmer också där ute, men annars så är du välkommen fram. Så är jag så tacksam och glad över att jag får förmånen att få stå inför var och en av er som tittar på det här programmet. Ser det som en sån gåva ifrån min Jesus som är min mästare.
och som jag hoppas de flesta av er, kanske alla, har fått del av, fått uppleva att Jesus är mer än bara ett ord eller någon figur, en personlighet någonstans. Det är någonting mer. Och den personen, han förändrar plötsligt hela den synliga världen, hela tillvaron för människor på ett sätt som inte var möjligt att med mänsklig hjärna kunna omfatta. Vi bara fick registrerat i vår tillvaro att det var en viktig person, en som var helt annorlunda än alla andra, som gjorde någonting som inte var förklarligt. Det var inte möjligt att förstå det. Men den personen, Jesus Kristus, han hade någonting inom sig och han var någonting inom sig. Han var tillsammans med en som var någonting helt fantastiskt. Och det var Jesus Kristus, Guds son, vår frälsare. Han är mer. Han är mer än du och jag. Med vår vildaste fantasi någonsin kan uppfatta och ta emot i vårt inre. Han är mer än allt. Och det finns ett ord som jag upplevde att han själv genom denne hjälpare som han sa, jag ska sända till er en hjälpare som ska visa er vägen. Den hjälparen, han kom redan i mina ungdomsår och fick börja fylla mig allt eftersom. Med åren så växer ju kunskapen och erfarenheten. Men också detta att det finns en omöjlighet för honom att tränga sig igenom om jag inte själv väljer. Så att jag fick nåden att välja. Och nådegåvan, det var Jesus. Det var det han är. Och det står bland annat väldigt väl citerat i Romarbrevet, det 5:e kapitlet. Så om du tar särskilt den andra delen av Romarbrevet 5, så om du tar den delen och tittar på den, så kommer du att uppleva, vad är det egentligen jag står inför? Det finns alltså ett erbjudande ifrån den evige guden som bara slår sönder alla tankar om att jag är inte värd, jag kan inte vara med, jag får inte vara med. Det finns ingenting som kan hindra, därför att Jesus bröt sönder möjligheten för lögnaren, för djävulen själv, att hindra dig. Så därför kan jag säga till dig, det finns någon som har ordnat med tillträde till nåden. Och nåden, det är det som Jesus är. Han är själv nåden. Och hur utformas den här nåden då? Jo, det är genom den grund som både Fadern och Sonen tillsammans med den heliga Ande representerar för oss. För dig, min älskade vän. För mig, in i mitt hjärta. Och vad är det? En ofattbar, omöjlig för hjärnan att fatta och förstå och få in. Det är en helig, fullkomlig kärlek. Det finns inga brister därifrån. Den är fullkomlig. Så hur ofullkomlig du än är, så är det en fullkomlig Gud som med sin heliga kärlek kommer att erbjuda dig nåden. Förmånen att få kliva in i något som du aldrig har gjort dig förtjänt av, men som du gärna tar emot, därför att det är plötsligt känner du och förstår, jag är mottagen av den helige guden, han som har gett mig livet genom sin son Jesus Kristus. Därför är det livet så fantastiskt. Vi får alltså tillträde, komma in. Det är inte någon som sparkar undan benen på dig och du står där kanske och ramlar omkull, inte ifrån himlen. Fienden försöker göra det, men Jesus sparkar inte omkull benen på dig. Han inbjuder dig istället. Det finns ingenting heller, står det bland annat i 15:e versen, som är jämförbart. Vi vill ju så gärna jämföra det vi står inför, viktiga val. Är det bra eller är det dåligt? Kan det ge mig något eller ger det mig lite eller blir det ingenting? Men då säger Jesus så här att det han har att ge dig, det är ojämförbart.
Det finns ingenting som händer i hela universum av erbjudande till dig. Möjligheter för dig att kanske utvecklas som att få ta del av det Jesus är genom den helige ande som kommer med nåden in i ditt liv. Du är inte värde, jag är inte värde, ingen är värde, men det är en gåva ifrån honom som älskar dig och mig. Halleluja! Det är en gåva till dig. Och jag bara säger, det är en gåva som du kan få säga redan den här kvällen. Kan du få säga, du kanske inte har gjort det, eller du kanske var länge sedan du gjorde det. Så kan du få säga det till Jesus den här kvällen. Jesus, den gåvan vill jag ta emot in i min själ. Den är ojämförbar med allt annat som finns. Och så finns det en sanning till i den 17:e versen som står så här. Det är ett överflödande i det här livet. Det flödar över. Och då kan man ju tänka sig så att det är inte värt att vi bara sköljer ut hur mycket som helst av det vi har fått. För det kanske blir bara misshandlat eller för dåligt och det kanske inte förstås på rätt sätt. Han gör vad som helst i ditt liv för att du ska känna att du har hur mycket som helst. Och även om inte någon vill tro dig, inte någon vill uppskatta det du har tagit emot när du tog emot nåden, så säger Jesus, jag är nåden. Jag är livet. Jag är det som är mer än vad alla människor kan tänka och tycka. Då visar han dig in i någonting fantastiskt. Att när du låter denna nåden komma in i ditt liv och börja ta över mer och mer, så plötsligt så ser du tryggheten är inte i din duktighet, är inte i din förmåga, är inte dina goda tankar om människor utifrån mänsklig förnuft, utan det är i den nåden som han har gett dig. Och plötsligt så börjar du se, jag älskar ju den människan. Jag älskar ju den. Trots att den behandlat mig så, trots att den sagt det om mig, så ändå känner jag en sån kärlek till dem. Och den kärleken, den kommer genom Jesu nåd till dig. Ursäkta mig. Den är så stark. Den är mäktigare än precis allting som rör sig av hat och förbannelse och ilska och ondska som fienden försöker föra in i ditt och mitt liv. Så kommer ändå han med nåden som är över allting annat in i ditt och mitt liv. Och i den 21:a versen så står det så här att nåden, den regerar över eller genom rättfärdigheten. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Vilka prestationer som han kommer med. Är det sant att jag kan vara rättfärdig? Det är just det som det handlar om. Att en stackars människa som har kanske misslyckats hela sitt liv, eller den som kanske i människors ögon har lyckats hela sitt liv, båda parterna får komma fram till en och den samma som gör dem rättfärdiga inför den som vet allt. Rättfärdiga inför den som vet allt om dig och mig. Kan du en litet ögonblick bara tänka dig in i situationen att du med den bristvara som du är eller den förmåga du är, så står du inför en fullkomlig och helig Gud. Och på grund av den nåden som han erbjuder så får du vara med om att han, när du ber om det, så kan du få uppleva hur förlåtelsen, nåden och kärleken strömmar in i ditt liv. Och plötsligt så ser du och känner och upplever, jag är rättfärdiggjord. Gud själv har gjort mig rättfärdig. Han har tagit bort min fördömelse, domen, förbannelse. Allt har han tagit bort och jag är en del av det himmelska. Och den bekännelsen, den står över alla anklagelser som fienden kommer över ditt och mitt liv. Och därför tror jag att det är väldigt viktigt att du och jag får vara med om att det Herren är och genom sin nåd kommer och ger oss, det är inte bara en rättfärdighet i 10 minuter.
Inte en rättfärdighet för ett år. Ett evigt liv. Smaka på det. I ditt inre. Smaka på tanken in i ditt eget inre. Den rättfärdigheten ifrån Jesus, vill jag säga i slutet här nu, det är en fullkomlig rättfärdighet som du får av nåd genom Jesus Kristus, och den är evig. Den har du med dig så länge du låter den nåden få driva dig och vara ditt centrum i ditt liv, så kommer du att uppleva en underbar nåd ifrån Jesus. Jag ville bara hälsa i detta ifrån den evige Jesus in i ditt liv, för att du ska komma bort ifrån betryck och felaktig tanke om dig själv och om det som möter dig, och du får känna och uppleva, jag är ju hans. Jag tillhör ju honom, och till och med står det, jag är hans barn. För evigt tillhör jag honom. Kan jag ta och be en liten bön tillsammans med dig som lyssnar nu? Tack Jesus för att du genom nåden rör vid dessa mina älskade vänner som har lyssnat till den här korta stunden då jag har sagt dessa här orden och fått uppleva att du har någonting att förmedla som är så mycket mer än allt det som vi annars möter. Ja, en rikedom som är större än allt vi kan mätta oss i vårt inre med. Ja, du är mer än allt annat. Tack Jesus för det. Amen. Och vi har ju en fantastisk kväll här där vi pratar om Gud. Vi pratar om att vi kan få uppleva Gud här idag. Och vi kommer alldeles strax här be både med dig som lyssnar men också tillsammans med dig. Och du kan skicka in ett bönämne till oss via Call Center, och du ser numret här på skärmen. Du kan också skriva in om du följer oss på Facebook, kan också kommentera där. Men vi vill som sagt be för dig, vi vill be att uppenbarelsen om vem Jesus Kristus är, att det verkligen får träffa ditt hjärta. För vi tror att det här är på riktigt, och det är så värt att fånga. Så följ med mig i bön. Pappa Gud, vi tackar dig för att du är så närvarande. Vi tackar dig för att du är på korset. Tackar för att vi får leva i det verket idag. Att vi får uppleva din närvaro. Uppenbarelsen om vem du är. Halleluja, halleluja, halleluja. Nu ser ni ett numret i tv-rutan, Call Center. Där har vi ju förebedjare som bara längtar efter att få be tillsammans med dig och för dig, för dina nära och kära. Här ikväll så har jag fått in ett bönämne här där man känner en sån nöd över dem i familjen som ännu inte är frälsta. Så jag bara tänker, vi tar en sväng här i studion. Ivar, Anita, Alma och jag. Vi bara lyfter dina nära och kära just nu som ännu inte känner Jesus. Som vi har hört så handlar det om nåden, att få ta emot nåden, Guds nåd. Att du behöver inte vara någon, det handlar inte om vem du är, titlar, pengar eller någonting sånt där, utan det handlar om ett öppet hjärta. Här ikväll så ber vi för att det är de som vi längtar efter ska få möta dig på riktigt. Det är för du, Jesus, är på riktigt. Och som vi hör det här ikväll så kan du gå in i vilket rum du vill. Jag lyssnade på Anneli som berättade om när hon var hemma i ett första familj och bodde där. Och de var inte ens troende. Där kom Jesus med sin närvaro. Här i Jesu namn så förlöser vi en stark Guds närvaro genom tv-rutan. Ända in i varje kök och varje vardagsrum här i Sverige. Herre, möt människorna där ute. De behöver dig. Det är många som behöver erfara att du, Gud, är en nådefull Gud. Och att du bry dig om var och en. Halleluja, halleluja. Iva, du får jättegärna fortsätta be tillsammans här. Halleluja. Ja, Herre, du har inte stängt, Herre, vägen till dig och dina möjligheter. Utan du har öppnat den, Jesus, så att varenda en som just nu söker dig av sitt hjärta så kan den få vara med om någonting helt fascinerande. Då plötsligt hela den tillvaro de lever i
av svårigheter, bekymmer, oro och ängslan. Det bara förvandlas till ett ja ifrån dig, Jesus, in i deras hjärtan med frid, med glädje och med tacksamhet och med förlåtelsens ofattbara nåd. Jag bara tackar dig att du kommer och möter dem som går och arbetar med förkastelsetankar inom sig, sådan som är som jättebördor, Herre. Låt den få uppleva att du, Jesus, du står inte där och tittar på den bara och har lite intressanta tankar om dig. Nej, du står nu och så träder du in, Jesus, när vi ber, så träder du in i deras situation och du ger dem en gåva ifrån himlen som är relation, som är gemenskap på grund av din nåd rakt in i deras liv och förändrar hela hemmet, förändrar alla relationer runt omkring dem. Jag bara prisar dig för du genom den heliga ande nu. Tack älskade Jesus för makten i andevärlden. Amen. Halleluja. Åh, chiparando. Nu ber vi för den här som hade lagt fram bönämnet om familjen, Herre, som hade sån nöd för sin familj. Jesus, jag bara prisar dig. Tack att du hör varenda bön, Jesus. Och tack att du kommer in med frälsning i familjen, Herre. Och Jesus, du ser det finns många familjer, Herre, där de längtar efter att få se barnen frälsta. Föräldrar som längtar efter att få se sina barn och barnbarn frälsta. Jesus, vi bara prisar dig att du vill frälsa människor idag. Jesus, du är ute och söker dem som är förlorade. Och Jesus, nu bara tackar vi dig att vi får lägga fram detta inför dig. Och så får vi tacka dig för bönesvaret. Tack Jesus att du hör varenda bön. I Jesu namn, amen. Bara har en upplevelse profetiskt att det är som om Jesus står och säger till dig som inte har vågat tänka att det är möjligt att han längtar efter dig. Att han har sån längtan så han bara står där mer eller mindre på tå för att kliva in i din livssituation och hjälpa dig att förvandla hela ditt liv. Jag upplever att han säger det till flera stycken den här kvällen. Han har en sån längtan efter dig. Amen. Halleluja. Om inte ni hörde det så var det här en profetisk hälsning till dig som tittar på oss här just nu. Jesus. Att Iva bara upplever att det är Herren som säger till dig att han har en sån längtan att få möta dig. Det är många gånger som vi inte tror på att Herren vill möta oss. Men jag bara säger tvärtom. Jag upplever att det här var en tilltal från himmelen till dig. Att Gud, han längtar att få möta dig. Ungefär som den här pappan i Nya Testamentet som bara möter sin förlorade son och bara står där med öppna armar. Gud står med öppna armar här ikväll och vill ta emot dig precis som du är. Och han vill omfamna dig och han vill hjälpa dig och bära dig genom allt det du går igenom. Därför han är en nådefull Gud och han är så underbar. Jag bara upplever en sån kärlekens atmosfär här i studion. Be för dig som är lite yngre. Och precis vid min sida så har jag Alma. Jag tänker att du får be för dem som är lite yngre, som är ganska nya i sina relationer. Det kan du göra en liten stund. Kör på. Du ser precis alla som lyssnar på det här programmet just nu. Herre, du vet precis var alla befinner sig i. Både i men längtan efter att hitta vilka de är eller liksom att hitta vem man ska leva tillsammans med. Och vi ber om din ledning där, Herre. Vi ber om ditt beskydd över varje person som hör det här nu, Herre. Vi ber att du ska vara med och leda. Vi tackar för att du får vara Herre i våra liv och även på det här området, Herre. Låt oss aldrig längta mer efter relationer liksom, än vad vi längtar efter dig. Jag ber att du ska hjälpa oss att sätta det som ska vara först och sen att det andra får följa. Men vi ber också för alla som upplever ensamhet, Herre. Vi såg i kommentarerna här folk som har skrivit in att de längtar efter just relationer, Herre. Och vi ber att du ska skicka människor som både kan komma med tröst och stöd i en tuff tid. Du ser alla som har brottats med ensamhet nu under den här pandemin.
Och vi ber särskilt för dem här att du ska komma med din tröst, omsorg. Tack för att du inte lämnar någon. Tack för att alla är värda att ha människor runt omkring sig. Tack för att du är så närvarande. Du är så nära. Jag upplever också just nu att du tittar och kanske har varit med och tittat under kvällen. Och du längtar efter den rätt i ditt liv. Du har bett till Gud och till Herren under en längre tid. Ja, Herre, låt mig få möta den rätte. Och jag vill hälsa dig att det finns en person som är just rätt bara för dig. Och så ber vi ikväll, Herre, att du ska sammanfoga. Vad är det som står? Det som Gud sammanfogar, det ska människan inte skilja. Men du behöver Herren. Att det ska vara Herren som sammanfogar dig med någon annan. Det ska inte vara din egen vilja. Du kan inte gå ihop med någon som inte tar emot Jesus. Där har vi varningstecken nummer ett. Så jag bara upplever just nu att det är någon som har de här funderingarna. Ja, men är det ändå inte okej? Han eller hon kanske blir frälst så småningom. Det kan jag hjälpa till med och så vidare. Vet du, det där är ingen bra start och början på en relation som ska hålla i 58 år. Kanske, det vet vi inte. Men jag bara vill uppmuntra dig så som Eva sa och Anita sa att du behöver inkludera Jesus redan från början. Och därför så ber vi här ikväll för dig och lyfter dig i din längtan att få bli gift, att få bilda familj, att få ha en relation till någon som älskar dig. Till dig så hälsar vi och ber. Åh, Herre, låt den rätt person på rätt plats i rätt tid, i rätt sammanhang, låt dem förmötas, men att du är med redan från början. Och när du överlåter ditt liv i Herren och lägger ditt liv i Herrens hand, så ska du få se att du kan be, låt din vilja ske. Och du vet, när du kopplar in Gud, då kan det ske på en gång. Och jag ska bara, vet ni vad jag känner? Nu känner jag att du ska uppmuntra dig. Jag hade en väldigt, väldigt god vän till mig. Underbar tjej. Jag ska inte säga namnet nu ifall hon tittar på programmet. Jag har inte frågat. Men vet du, hon hade en sån längtan efter att få möta någon som hon kunde älska, bilda familj med. Och hon var framme i förbön hos oss och varenda söndag, höll jag på att säga. Och vi bad för henne. Till slut så sa jag till henne, vet du vad du gör? Nu gör du en profetisk handling. Här får du 2 kaffekoppar. Och varje morgon så dukar du 2 kaffekoppar. Och så tackar du Gud att den där mannen är på väg till dig. Ett halvår senare, jajamensan, då får jag meddelande. Nu har det hänt. Amen. Jag är så kär, Eva. Jag tror att detta är för Gud. Och det var det. Det är för de har gift sig och sen har de fått bebis också. Är inte det underbart? Det är så Gud kan. Men du behöver be om rätt person. Ja, amen. Det tror vi på. Vad säger ni? Ni håller med. De håller med mig här inne i studion. Okej, nu ska vi be. Vi har några minuter kvar. 4 minuter, så vill vi be nu för dem, upplever jag, som behöver helande också. Ja, är det någon som känner sig manad att börja med det? 4 minuter har vi. Kör. Tack Jesus för att det finns ett uttryck hos dig om blodets kraft rakt in i människors liv, Jesus. Tack att genom dina sår finns det läkedom för varenda en, Jesus. Och just nu så tackar jag dig. Jag ber dig inte, för jag vet du har redan sagt det. Utan jag säger istället tack för att du håller på nu och rör vid dem som sitter och lyssnar och längtar efter ett vidrörande ifrån den evige Guden, den evige Fadern och Sonen och Helige Ande, som bara förändrar hela kroppen och dess utseende och dess upplevelse av svårigheter. I Jesu namn. Amen. Halleluja. Halleluja. Nu hörde jag i mitt öra här att jag fick meddelande att det inte är 4 minuter utan 24 minuter. Vad vi hinner med nu. Vi fortsätter här med helande, för jag upplever att Herren är här just nu med sin närvaro. Anita, fortsätt lite där. Halleluja. Jag vill komma fram till dig. Jesus. Tack Jesus, amen. Halleluja. Att du längtar efter oss och du vet vad vi behöver, Herre. Och du vet om det sitter människor ute i landet här nu som har bett dig om ett helande, Jesus. Och tack Jesus att du har makten. Tack att du vill beröra denna människan eller dessa människor som har bett dig om en hjälp nu, Herre. Tack för att du har
läkedom och helande. Tack att det finns i dina händer, Herre. Vi bara lägger ner det inför dig. Och vi tackar dig, Jesus, för allt vad du gör just nu. I Jesu välsignade namn. Tack för bönesvar. Amen. Halleluja. Vad upplever just nu att det är någon som har någon form av smärta i sina händer? Jag hör ordet närsmärta. Jag upplever att det kan vara reumatism, artritis. Jag vet inte vad det heter. Men det, du har otroligt ont i dina händer. Och det är en sån smärta så att det gör riktigt ont. Jag upplever det nästan fysiskt hos mina händer här just nu. Så jag bara i Jesu Kristi namn så bryter jag den här smärtan. Du behöver inte gå omkring med smärta hela livet ut. Utan i Bibeln så står det att Jesus är smärtornas man. Det var Jesus som tog på sig alla dina sjukdomar. Det var Jesus som tog på sig all din smärta. Släpp din smärta till Jesus så vill han hela dig här ikväll. Därför han är här och han är hos dig. Åh, halleluja. Jag bara upplever just nu att det bryts någonting utav den här. Du har nästan vant dig vid att så här är det i mitt liv. Du kanske till och med har sagt till Gud, ja, jag har gått fram i förbön, men det har inte hänt någonting. Jag säger till dig, i Jesu namn så ska det hända någonting här ikväll. Därför Herren är här och han är på riktigt. Och där kom det, där bryts det över ditt liv just nu, Jesu namn. Och var fri ifrån din börda. Var fri ifrån den här smärtan som du känner. Jag upplever också just nu att det finns någon som känner som smärta och tryck över bröstkorgen. Du har svårt att andas. Det är ångest som har tagit sig grepp på ditt liv. Men det bryter vi nu i Jesu namn. Du ska vara fri. Den som sonen gör fri, han eller hon är verkligen fri i Jesu namn. Nu kan du tacka Jesus. Alma, vad känner du? Är du med? Jag vill be för Sverige. Jag vill be om väckelse. Gud, jag vill verkligen be att du ska förvandla våra hjärtan, Herre. Tack för att vi får känna dig. Tack för att vi, men för att citera Ivar, att vi är frälsta av nåd. Att vi får leva överlåtna till dig av nåd, Herre. Och vi ber att du ska drabba oss med din nöd för vårt land, Herre. Att du ska drabba oss med din nöd för människorna vi ser runt omkring oss, Herre. Hjälp oss att leva som du levde, Jesus Kristus. Att älska människor. Att möta människor på samma sätt som du mötte dem, Herre. Jag ber att... Jag blir så påmind om den här skriften att just att vi får vara där vid de som är brustna. De som inte har några kläder, de som inte har mat. De som känner sig ensamma. Att vi får vara den vännen, den tröstande liksom Jesus armen utsträckta till människor, Herre. Vi ber att du ska förkroppsliga dig själv här i oss, Herre. Att du ska fylla oss med din heliga ande så att vi kan gå ut och älska vårt land, Herre. Komma med det glada budskapet om dig, ditt förvandlande liv. Ja, det behöver vi. Sverige behöver en böneväckelse, skulle jag nästan säga. Att vi kommer in för Herren och att vi avsätter tid som vi hörde här ikväll. Det är superviktigt. Det ber vi för en liten stund. För att det vi ser just nu på våra gator, det är våld och det är våldsamheter. Och det behöver vi ta i. Vet ni, förr i tiden så sa man att vi ber tills vi ber igenom, till det bryter igenom. Och vet ni, det ska bryta igenom för Sverige, halleluja. Det här är ett land som Gud har kallat. Det finns en kors i flaggan. Och det ska vi resa upp tillsammans här ikväll. Amen. Iva, be en liten stund till för Sverige. Hallå. Jag vill tacka dig, Jesus, för att just nu så upplever jag att du har förberett dig för att öppna vägen in i våra hjärtan för det himmelska sättet att tänka. För du är tro. Du är vila, du är trygghet, du är glädje. Så rakt in i dem, Jesus, som har suttit där och undrat hur går det med mina problem? Hur går det med de utsattheterna som jag lever i? Då säger du bara rakt in i deras liv. Det har jag redan förberett mig för att hjälpa dig med. Det säger han till dig just nu. Jesus har förberett sig för att hjälpa
dig med just det problemet, situationen som du upplever, som är till synes omöjlig att klara ut. Den har Jesus redan förberett sig. Han är klar för att komma in nu när du säger: välkommen Jesus, ta över i mitt liv, ta in mitt liv och ta och kom med det du är rakt in i mitt liv. Så vet jag att då kommer du med glädje, Jag vet av erfarenhet att du står inte och är besvärlig emot oss, utan du är frimodig, du är fylld av glädje, du är fylld av all den omsorg och kärlek som bara du kan komma med. Det kommer nu, Herre. Nu, i den här stunden, Herre. Rakt in i deras liv, Jesus, som längtade efter dina ord. Och jag tackar dig att jag fick säga dessa orden rakt in i deras liv. Jag bara tackar dig, Herre. Amen, halleluja. Halleluja. Anita, du ber en liten stund också, ja? Vi får be om blodets beskydd över vårt land, Jesus. Över landets gränser, över städer och byar. Jesus, vi ber om helig andes eld över vårt land. Tack för alla bönegrupper som finns, Herre. Tack för alla bönegrupper som har rests upp i vårt land. Men Jesus, vi bara prisar dig och vi tackar dig för ljuset som du sänder ner över vårt land, som ska få skingra mörkret, Jesus. Jesus, jag prisar dig. Tack Jesus. Du ser alla ungdomar i vårt land som är så vilsna, som är så, som inte har någon glädje i livet, som inte har någon framtidstro. Men Jesus, du vill komma in i hjärtana, Herre. Och Jesus, du vill förvandla. Tack Jesus att det ska bli en ungdomsväckelse i vårt land, Herre. Och tack Jesus att du har sagt att du ska komma på ett sätt som vi inte har väntat. Men Jesus, vi bara prisar dig, Jesus. Tack för ditt beskydd över landet. Jesus, vi prisar dig och alla dina barn, Herre, som lever i andra länder i förtryck, Herre. Alla dina barn, Jesus, som behöver dig på ett särskilt sätt, Herre. Jesus, jag bara prisar dig. Tack att du beskyddar och bevarar. Tack att du hör bön. Amen. Okay, jag vill bara påminna dig som ser det här just nu att vi har ett telefonnummer till Call Center. Där har vi förebedjare som vill be för dig tillsammans med dig. Och just nu så kan inte jag, det försvann lite här med eventuella böneämnen, så att vi kan be för just ditt böneämne här i studion. Men ring in och du kan också, om det är upptagen, så kan du också lämna ett meddelande. Och förebedjarna i Call Center här för TV-vision brukar lyssna av meddelanden, så det går jättebra att lämna ett meddelande också, så lyfter vi den senare tillfälle. Jag vill också tala om för dig att vi, innan vi går och tar en väldigt, väldigt kort paus och ber något lite mer sen i slutet av sändningen för just ditt, för dig och ditt böneämne, så vill jag bara påminna dig om det som Anita bad för, och det var det här med kristna i andra länder och att vi ska be om väckelsen, vet ni. Det där behöver vi din hjälp för. Du kan ge en gåva till TV Vision. Just nu så har vi en kampanj för Albanien. Jag vill bara påminna också här i slutet av sändningen att det är superviktigt att vi får in de här tegelstenarna. Och nu ser du i rutan en swishnummer, du ser ett vipsnummer och du ser ett telefonnummer. Du kan ringa in din gåva. Vad betyder det? Det betyder att du själv kan vara med och välsigna andra människor som har det väldigt tufft och svårt. Du vet, här i Sverige, vi är så välsignade, håll i med det. Vi har det så bra och därför så kan vi dela med oss av de kristna vänner och andra som behöver få tag på Jesus. Tänk att din gåva öppnar dörrar för evangeliet i Albanien. Öppna dörrar via TV-vision in i andra sammanhang som TV-vision står för, som TV-vision vill lyfta, för att vi måste få ut mer av Jesus. Kan vi säga amen till det? Amen. Mer av Jesus. Alma, vad säger du? Amen. Amen. Du kommer bli en jättebra programledare. Hon säger amen till. Det är härligt. Nu ska vi ta en kort paus. Vi tar en lovsång emellan. Och så hinner ni ringa in. Och så hinner ni skicka in er gåva. Och så ses vi alldeles strax igen. Mm.
Och vi är mitt uppe i en bön, eller att vi ber tillsammans med dig. Så vi hoppas att du där hemma verkligen hakar på. För vi tror att Gud vill röra vid dig. Vi tror att Gud både kan och vill göra väldigt mycket ikväll. Så ta med det här och låt det här inte bara få vara en tillfällig grej som händer just nu. Utan vår bön är att det här ska få fortsätta efter att det ska få fortsätta flöda. Att Gud ska fortsätta göra sitt goda verk i dig. Amen, amen, amen. Mm. Vi har ju pratat väldigt mycket om tilltal här ikväll. Har vi några tilltal, Eva? Vad känner du? Vad vill Gud säga just nu? Nej, det som jag upplever som är tilltal från Herren, det är att vi vågar släppa kontrollen över våra liv för att låta Jesus ta över. Mm. För det är där den stora kampen står idag. Mm. Det är att våga släppa. Och det är ju det som fostras fram genom att vi lär oss att lyssna. Mm. Lär oss att mer och mer ta in det han har att säga. Mm. Och låter honom få vara min Herre. Amen. Och när han blir Herre så kommer jag också att uppleva att det han säger, det ger mig frid. Mm. Det ger mig glädje. Men också handlingskraft. Dessutom så blir jag full av jublande glädje. Det var en härlig kombination. Fantastiskt bra, Eva. Jag tänker också att det här med att släppa kontrollen, ska vi be för det en liten stund? Jag börjar och sen så får ni flika in här. Ja? Vi känner oss fria här i studion idag. Mm. Och jag bara ber för dig som känner att jag bara upplever att det känns nästan som en tung betongklots på dina axlar. Herren vill lyfta av allt det som tynger dig. Han vill att du ska släppa kontrollen. Jag upplever just nu också att du finns där. Du är en ensamstående mamma och du bara oroar dig så otroligt mycket över dina tonårsbarn. Du behöver släppa kontrollen. Du behöver inte över barnen, men du behöver släppa det här med att det är du som ska rätta till allting och ge dina barn till Jesus. Lägg dem i Herrens händer och låt honom tala till dem. Du vet, det står i, nu vet inte jag vad, men det står så här, det här är till dig. Herren säger till dig, jag vill själv ta mig an dina barn. Ge dem till mig så vill jag ta hand om dem. Jag tror att det här är ett ord till någon, profetisk ord till någon som tittar. Eller som kanske ser det här i efterhand. För du vet, det här går också att se alldeles utmärkt vid något annat tillfälle. Har vi någonting mer som är i den riktningen? Det här med kontrollen, släppa kontrollen. Anita, vad säger du? Har vi någonting mer att be för? Vi har någon minut kvar. 2-3 minuter. Då är det ingen fara, då fortsätter vi. Alma, vad känner du? Halleluja. Alltså, vi har ju varit inne på det, men att vi är välkomna in i Herrens glädje. Alltså att släppa kontrollen. Det är inte jobbigt bara. Nej, kör på det. Så Gud, vi ber att du ska hjälpa oss med mod och kraft att kunna ge och byta ut det som vi håller krampaktigt tag i våra liv. Så att vi kan ta emot av ditt goda, ta emot din frid, ta emot din glädje och rättfärdighet, Herre. Vi välkomnar ditt rike, vi välkomnar din vilja. Tack för att vi får lägga ner oss själva inför dig, Herre. Och vilken frihet det är i det. Så vi ber för alla lyssnare här. Vi ber att de verkligen ska få uppleva det här. Att de ska få uppleva liksom frälsningen på djupet. Det som står i Bibeln. Ja. Tack för att det är så på riktigt. Ja, det är underbart. Ja. Det finns glädje. Det finns glädje. Du kanske är just nu i en tuff situation. Men vet du, när man börjar tacka Herren för den han är. Alltså jag vill bara uppmuntra dig att Jesus, han kan förändra. Mm. Han kan göra skillnad. Och när du tror på det i ditt hjärta, då händer det någonting. Därför att det är genom tron vi blir frälsta. Det är genom tron vi öppnar våra hjärtan. Det är genom tron som vi släpper Herren in i våra liv. Men det är också genom tron som vi släpper kontrollen över våra liv. Jag tror att det är det handlar om här ikväll. Att Herren vill upprätta ditt liv, men du måste ge dem kontrollen. Du kan inte sitta och ratta själv hur länge som helst. För då kör du fel. Det ska vi avsluta. En minut, Ingmar. Jag bara upplever att det är som om Jesus säger till någon som är lite osäker. Mm. Att du behöver inte göra någon större prestation. Nej. Sätt din tilltro till mig, säger Jesus. Mm. Sätt din tilltro till mig. Så kommer jag att på grund av ditt förtroende mot mig
så kommer jag att ta hand om ditt liv. Och du kommer att få en trygghet, en vila, en glädje som du inte har kunnat ana. Mm. Så Gud välsigne dig. Amen. Vilket underbart ord det här, så i slutet av sändningen. Och jag vill passa på att tacka Ivar, Anita. Vilken fantastisk kväll. Tack för att ni ville vara med. Hoppas att vi ses snart igen. Alma, blivande programledare här hos TV Vision. Det ska bli härligt att teama upp med Alma någon mer gång. Tills du står på dina egna ben. Du får du leda dig själv. Jag vill tacka dig personligen att du ville vara med oss här ikväll på TV Vision Sverige. Det är en förmån att ha spenderat den här tiden tillsammans med Gud. Vi signar dig. Glöm nu inte din gåva till vår kampanj Albanien. Och ha en fantastiskt, fantastiskt välsignat helg. Och är det någonting som du behöver, så ring och fortsätt ringa in till callcenter. Där har vi förebedjare som ber för dig ända fram till klockan 22.00. Med det sagt, jag heter Eva Windahl. Tack så mycket för ikväll och Gud välsigne dig. På återseende.